av all utgivning, svensk press, är överhuvudtaget inte, finns inte ens på mikrofilm. Och de som inte finns på mikrofilm, de kommer väl aldrig att finnas på mikrofilm, för nu går man inte den vägen naturligtvis, utan nu är det ju digitalisering. Och det är, jag pratar lite långt om det kanske, men alltså för mig är det oerhört viktigt att vi kan genomföra en fullständig digitalisering, därför att det har ett sånt värde för den historiska forskningen och naturligtvis för journalistiken. Att man kan faktiskt hitta, utan att sitta och rulla mikrofilm, leta upp vad man nu vill leta upp i svensk press. Och där finns allt. Där finns ju faktiskt hela vår historia. Dödslar och födslar och politik och debatter och allting finns ju att tillgå. Alltså det är oerhört viktigt. Men om ni inte är med i Svensk Mediehistorisk Förening, men det utgår jag från att ni är, så tycker jag ni ska gå med där. Det är nästan gratis. Det kostar 150 kronor om året att vara med. Och vi gör en väldigt viktig insats för journalistik och historieskrivning. Så att gå med. Och vill ni veta mer om det, då finns ju namnet där. Eller vad heter det? Alltså nätadressen där. Så att det är www.mediehistoria.se. Så går ni in där och där står allting. Om hur man blir medlem och hur man söker stipendier och vad vi gör. Och rapporter till exempel om det här mötet kommer att finnas där. Jag hoppas ni blir medlemmar. Mm. Okej, okay. Då lämnar jag över till. Varsågod, du har egen mikrofon. Jag har egen mikrofon, precis. Om du stänger av den här. Jag kan ta den. Tack. Den här funkar, ja. Tack så mycket. Jag heter Karin Schmidt och är redaktionschef på Aftonbladet. Och det här är ju vår byggnad, så att säga, eller Schibsteds byggnad egentligen. Vi sitter ett par trappor upp. Och det här är vår fina matsal och stället där vi också har den här typen av event. Och det är jättekul att få ha det här eventet ikväll. För vi ska ju uppmärksamma då Aftonbladet som publicerades för första gången på nätet för 30 år sedan. Vilket ju är en lång tid sedan. Det var ju alltså 1994. Och jag tog med mig en liten relik från 1990-någonting. Jag tänkte att jag skulle skriva mitt välkomsttal på den här härliga lilla Sony Ericsson-telefonen. Men jag struntade i det, utan jag tänker att jag får göra det ur huvudet istället. Och det är ju så att Aftonbladet var ju först ut. Något som, alltså jag är väldigt partisk. Men jag tänker att det var Aftonbladet som drev liksom hela utvecklingen, medieutvecklingen. För Norden, i och med att vi var så tidigt ute. Och vi är ju marknadsledande, och just att vi var så tidigt ute har betytt allt för oss, även idag skulle jag säga, 30 år senare. Så extremt viktigt att få den positionen, att vi hade såna duktiga och påhittiga människor som tog oss ut på nätet, som bland annat Bosse Hedin, som kommer att prata senare. Men jag ska inte stå här och skryta. Det är nog om Aftonbladet nu. En liten stund. Vi kommer prata mer om Aftonbladet. Men vi ska kasta oss ut i den här härliga kvällen som ju då anordnas av Mediehistoriska föreningen. Och jag vill egentligen bara välkomna alla. Framför allt då Gunnar och Jan som ska lotsa oss igenom den här kvällen. Med panelsamtal och mycket annat. Väldigt kul. Så välkomna hit ni, och tack för att ni ordnade detta. Välkomna panelen. Och framförallt välkomna ni i publiken. Jättekul att så många är här. Tack så mycket. Ja. Jätteroligt och så många ansikten man ser för första gången på väldigt länge. Jag heter Gunnar Nygren och med styrelsen för Mediehistoriska föreningen. Tidigare jobbat på både JMK och Södertörn med journalistikforskning. Jan Urnius, jag är lärare i journalistik sedan ett par decennier. Jobbade på JMK här 94 och jobbar sedan 17 år på Södertörns högskola med journalistutbildning på längden och tvären. Ja, och vi har en panel, en väldigt meriterad panel. Jag tänkte presentera dem helt kort. Vi börjar från längst bort. Ingela Wadbring, professor i medieutveckling vid Mittuniversitetet. Så har vi Nils Enlund, professor emeritus på KTH, medieteknik. Torbjörn Lindskog, tidigare min första chef på JMK. Prefekt på JMK och journalistutbildare. Och så Bosse Hedin,
projektledare för det här projektet att lägga ut Aftonbladet på webben. Från Aftonbladets sida. Och sen har vi folk i salen här som också säkert kommer kunna bidra. Jag är övertygad om flera av dem som var inblandade. Men det återkommer vi till. Och Bosse Svensson. Nu, han finns med på vad heter det? Zoom. Längst upp till vänster fanns han. Men vi har lagt upp den här bilden eftersom det här är då den första sajten. Och Bosse Hedin kommer att ge oss en liten inblick i hur det såg ut då. Men vi tänkte lägga upp kvällen så här att vi har några väldigt, väldigt korta inledningar här av Nils som ska berätta om teknikutveckling. Ingen ska säga något väldigt kort om samhällsutveckling. Och Bosse ska berätta, visa bilder som börjar med den här då. Men lite grann om det som han hittade i sina gömmor. Och efter det så kör vi frågor. Jag och Janne kommer att moderera och fråga panelen olika saker här. Och det är naturligtvis öppet också för publiken att komma upp med frågor. Jag tänker mig att det kanske börjar mer med utfrågning från mig och Janne. Men om ni har frågor som pockar på så kan ni komma med dem också. Och så kör vi fram till ungefär 7:15 eller något sånt där. Eller 7:15, 7:30 beroende på. Och så tar vi lite break då med lite dricka. Och det kommer wraps som kommer serveras på disken där nere. Och sen fortsätter vi efter en kort paus med frågor. Och tills vi känner att vi har uttömt ämnet. Och hur lång tid det tar, det får vi se. 5 i Mombitti. Kanske det. Ja, Nils. Ja, hej på er. Jag tänkte inte snacka länge. Jag tänkte inte heller göra någon historisk exposé. Utan jag tänkte... Fungerar? Jo, håll den närmare munnen. Okej. Okay. Jag tänkte bara försöka återkalla i minne. Förlåt. För er som minns lika dåligt som jag. Eller för er som är så unga att ni inte kan minnas det. Hur det var år 93-94. När Aftonbladet gick ut som pionjär här. För att kunna konsumera en webbtidning så behöver man egentligen två saker. Man behöver en dator och man behöver webb. Och det var ganska nya grejer på den tiden. 1993 så hade mindre än 5% av hushållen i Sverige dator. Och den använde de för spel och kanske lite för e-post. Och nätverk då. Det fanns telefonbaserade nätverk. Man använde en liten grej som hette modem. Och som sa pip, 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 pip. Och så ibland hände det något. Och då kunde man kommunicera med hastigheter på 300 bitar per sekund. Eller 1200 eller 2400. Bredband fanns inte. Lite mer brett band kom ungefär 1988 då man kunde komma upp till 2 megabit per sekund i USA. Internet fanns inte heller egentligen. Internet skapades i USA för militära ändamål och blev sen öppet för civil användning. 1988 kom SUNET, Sveriges universitetsnätverk, att kopplas upp på det internationella nätet. Och då kom alltså internet till Sverige. Så att allt det här var väldigt nytt 1993. Dessutom var datorerna såna att man kunde se, vad ska vi kalla det, stickbokstäver. Inga fonter, inga snygga bilder, ingen typografi. Utan först med de här netbrowserna som så småningom kom, så kunde man få en hygglig bild av någonting som liknade en tidning och med typografi och bilder. Och den första kom 1993, hette Mosaic. Och sen 1994 kom Netscape Navigator och 1995 kom Internet Explorer.
Så att här låg ju då Aftonbladet väldigt mycket i frontlinjen här. Ni var inte först i världen förstås. Telegraph i London kom ett år tidigare och fanns flera andra exempel. Och 1995 kom då en annan, numera Schibsted-organisation, nämligen Svenska Dagbladet, med en väldigt stor satsning som leddes av Lennart Holmgren. Men det jag håller det för långt ifrån, men det är bra. Jag är van att skrika till stora församlingar, men det stämmer. Och det fanns ju också textbaserade system, nyhetstjänster på videotext, text-tv och sånt, så att elektroniska medier fanns redan tidigare. Men Aftonbladet var först med det som vi idag känner igen som webbtidningar. Jag tänkte lämna det där över till Ingela. Ja, tack så mycket. 94, då var jag alldeles nyantagen doktorand i journalistik och medieforskning. Och då minns jag att vi hade ett veckobrev som kom i postfacket varje fredag. Där vi tipsade varandra om ställen man kunde gå ut på nätet. För det var ju liksom ingen som kunde eller hittade eller hade någon kunskap om detta. Och det jag fortfarande minns, det är ju den här kaffebryggaren i Cambridge, eller om möjligen var Oxford, som man tittade på nu och då. Men det hände ju mycket runt omkring själva medieutvecklingen också här. Alltså 91-94 så hade vi en borgerlig regering som var väldigt intresserad av teknik. Framförallt då Carl Bildt, som hade ett elektroniskt veckobrev, heter det ju då. Det är väl det som vi skulle kalla för blogg idag. Beroende på var man läser någonstans så mejlade han ju väldigt tidigt med USAs president. Och det var liksom någonting som var påtagligt. 94 så inrättades också den första IT-kommissionen. Man ville ha en rådgivare till regeringen. Man pratade om att alla skolbarn skulle ha en dator. Då snackar vi inte om internet, utan det handlar om att ha en dator. Och det är alltså 30 år sedan. Och vi pratar fortfarande om det nu, fast kanske lite grann åt ett annat håll. Att vi ska göra någonting annat än låta dem jobba med datorer. Och sen någonting som också är viktigt som kommer lite senare då, det är den här skatterabatten för persondatorer och LO-datorn. Som gör att folk faktiskt köper detta och lär sig själva hemma. Det är väl de viktiga delarna som jag skulle ha peka på. För att inte säga då 2008 när smartphone kommer såklart, när allting förändras fullständigt. Det fanns ju också mycket spännande konkurrens här under den här tiden. Vi hade andra som startade, men det var lite senare än 94. Man är lite längre fram i tiden. Så att jag stannar där också och lämpar vidare till Bosse. Jag drar lite. Hur vill jag svara? Ska jag dra lite bilder? Ja, ta bilderna nu. Jag letade fram lite bilder ur datorns arkiv och skickade här idag. Det här är ju den första sidan. Och jag kan ju bara säga, hur kom det här till? Egentligen var det tre saker som hände ungefär samtidigt. Det ena var att jag hade jobbat på Aftonbladet som projektledare i gränslandet mellan teknik och redaktion med det här att tillverka tidningen på PC eller Macar. Och reste runt ganska mycket i världen, och efter ett tag på sådana här konferenser började man prata mer och mer om det som då kallades elektronisk publicering eller elektroniska tidningar. Och jag inser att det här var ju något som vi borde göra. Det var det ena. Det andra var att Aftonbladets ledning hade... Det Gunnar Strömblad sitter någonstans här, va? Där sitter Gunnar. Hade också spanat på sitt sätt ut i världen, tror jag. Och börjat förstå att det var någonting på gång. Och det fanns en vilja och en beredskap i ledningen. Framförallt hos Gunnar och Torbjörn där. Torbjörn Larsson. Det tredje var ju Torbjörn Lindskog. Och JMK. Som, vad jag förstår, behövde någon sorts material för sina studenter. Det fanns, de ville undervisa på internet, och det fanns inte så mycket att undervisa på då, utan de kom till oss på Aftonbladet och sa att kan vi inte göra ett projekt ihop? Jag vet inte om ni hade varit andra fått nej tidigare, det sägs det, men det kan ta det sen. Det kan vara kul att höra vilka som tackar nej.
Och de här tre sakerna tillsammans gjorde att vi drog igång och väldigt snabbt. Och den här publicerades den 25 augusti 1994. Och vi valde Kulturtidningen av, ja, dels därför att de som skulle hålla på med det här hos Torbjörn, de var ju lite märkvärdiga, så de tyckte väl kvällstidning var inte så kul, men kultur var väl bra, så det kunde de få hålla på och jobba med. Och dessutom var det här ett material som gjordes i förväg. Att lägga ut saker på internet på den tiden, det var ju ren kodning, så det var ett ganska jobbigt arbete. Ja, så här såg det ut, och det finns ju några GIF-bilder där till vänster. Det var ungefär så mycket häftigheter som gick att göra då när i augusti 1994. Ska vi gå vidare? Den där. Ska vi gå vidare? Ja. Du skickar en hel bunt med bilder. Ja. Ska vi titta på dem nu? Ja, vad tycker du? Eller ska vi ta vi tar dem på en gång. Vi tar dem på en gång. Jag tar dem lite snabbt. Så, ja. Kan du gå till den som visar huset utifrån? Det är nej, jag hade ingen. Okej. Vi tyckte ju att det finns en annan bild som kanske inte är med här, men som visar Aftonbladets hus utifrån. Och vi tyckte väl det var väldigt coolt med en sån här bild där man kunde klicka på olika dörrar och så kom man in på redaktionen och så kunde man klicka på olika avdelningar. Det var ju kanske inte så bra tänkt när de här båden som man skickade omkring med var väldigt... Det tog ju en evighet att få upp den här om man ens fick upp den på skärmen. Så att vi tröttnade efter några veckor, eller sagt våra läsare tröttnade på det här. Och det här är väl en intressant lärdom, att det gäller ju att ligga i fas med teknikens möjligheter. Här låg vi ju upp för tidigt, och det som kan man ju undra ändå om varför en tidning ska se ut som en inne på en centralredaktion. Vi gjorde så småningom, nu kommer ordningen lite konstig, men det gör ingenting. Vi gjorde så småningom rätt, började faktiskt med att sända både ljud och bild, och använde Rockbjörnen, Aftonbladets redan då stora evenemang, för att direkt sända. Väldigt avancerat skulle jag säga, och väldigt tidigt. Och sannolikt inte så jättemånga som kunde titta på det. Vi fick väldigt mycket priser. Alla möjliga. Bäst i Sverige, bäst i... Vi fick Guldmusen, vi fick Web Awards, Sime fick vi. Ja, det kryllade av priser, vilket var väldigt kul naturligtvis. Här är då från 1996 när det började se ut som en... Ja, det började se ut så här tidigare, men... Tittar man på den här så kan man ändå säga att rätt så likt är ju hur en normal tidningsförsta sida ser ut idag. Det är en huvudspalt och så är det en sidospalt med ibland annonser och ibland lite puffar. Den här skickade jag med, den var bara kul. Det var det kommer WAP. Alltså det var ju mobiltelefon, och det här var då, det var inte så jävla lätt. Det här var en instruktion som vi hade hur man på sin Nokia, tror jag, skulle kunna titta på den här tjänsten. Och ni förstår, det krävde ju rätt stort intresse och rätt stort tålamod från de människor som skulle hålla på med det här. Man anade väl kanske inte då hur stort det här med mobilen och hur dominerande det skulle vara ett antal år senare. Det här är Torbjörn Lindskog, den klassiska bilden från JMK i augusti 1994, då vi hade premiär på det här. Och då åkte vi, flera av oss, dit och så drog vi igång det. Det var ju så att det fanns ju en väldig skepsis på Aftonbladet hos tekniken. Så vi fick ju inte ha servrarna själva hos oss. Därför att det ansågs farligt att koppla upp oss mot internet. Så jag tror vi hade dem hos er. Den där faktiskt. Fina apparaten. Så vi kopplade på, och det var så att vi fick inte ens koppla upp oss på internet i början, tror jag, utan vi fick ta tunnelbanan med disketter till JMK som då hjälpte oss att knacka ut det här på nätet. Ja, ni förstår, det var tider. Och där har vi då Håkan Jansson som var kulturchef, Anders Palrud som var biträdande kulturchef, och så är det unga killen i bakgrunden är jag, och så Mark Comerford, Gunnar Strömblad, och den här mannen faktiskt såg ut så på den tiden. Torbjörn Lindskog. Ja, tackar för de bilderna. Ja, hörs du vad jag säger? Ja.
Där ni, om vi förflyttar oss tillbaka till 1994, och jag fanns ju på JMK på den tiden, och det började snackas lite i korridorerna där om det här som var internet. Jag hade nog aldrig hört begreppet internet tidigare. Och gissa vad jag associerade det med? Jo, med DDR. För där fanns Interflug, det var det östtyska flygbolaget, och Intershop, det var taxfree-butikerna. Och Roland Stambridge som sitter där tog in kollegiet med jämna mellanrum för att visa om denna enorma fina uppfinning. Vi var nog inte helt övertygade i början där, kollegiet heller, men det var väldigt intressant. Ja, men så här idag, 30 år senare, så vet vi lite mer om vad som hände. Men vi ska förflytta oss tillbaka. Och varför satsade man på webbpublicering? Var det rationella, ekonomiska, demokratiska beslut? Eller var det helt enkelt så att det skakade runt en massa möjligheter till beslut som det bara blev på det viset? Det är jag väldigt nyfiken på. Fanns det andra alternativ än just webben för digital publicering? Och vilka var visionerna? Fanns det några visioner överhuvudtaget? Eller var det här en fluga som kommer att gå över? Hur resonerade man på Aftonbladet och i mediebranschen överhuvudtaget? Och vilka var hindren, problemen, tycker jag vi ska lyfta upp på bordet här också. Kan vara intressant. Ja, ordet är ditt. Ja. Ja. Och vi fick ju en introduktion till hur det här projektet startade. Och jag tror att det finns lite olika inpass på det. Jag vet inte, jag kanske ska börja med att ge ordet till Torbjörn. Hur du var prefekt på JMK. Hur gick det till när det startade? Jo, det var väl det var så här att vi var några som ansåg att ska man utbilda journalister så måste de även kunna klara av publicering digitalt eller elektroniskt som det hette då. Så där hade jag två personer. Roland Stambridge som sitter där. Mark Corbefort som sitter en bit bort. Som hängde mycket på nätet ute på amerikanska universitet och tittade på vad som hände. Och de hade idéer om att det här borde vi utveckla, borde göra någonting mer. Jag hade en hel del kontakter med mediebranschen och försökte då sälja in den här idén. Jag ska inte säga till vilka, men intresset var väldigt svalt från branschen generellt, kan man nog säga. Att det sen råkade bli Aftonbladet, det är väl som ungefär när någon får Nobelpriset så säger de, ah, vi kom på det här. Och det var nämligen så här att jag träffade Torbjörn Larsson vid ett tillfälle våren 1994. Vi stod och pratade om de här framtidsgrejerna. Och så sa jag till honom, du, kan inte ni gå in? Nej, sa han, vi håller på med BBS. Och vi ska uppgradera vår BBS. Men om du tar med dina grabbar och kommer till Globen samtidigt som killen som visar BBS är där. Och ni två, de här två projekten ställs mot varandra så får vi se vad vi väljer. Så där hamnade vi. Så vi satt ute i Globen. Jag, Mark, Roland. Och tillsammans med några killar som sysslade med BBS. En kille som heter Peter från Södertälje var det jag kommer ihåg. Och efter att ha då presenterat våra idéer så tittade både Bosse och Torbjörn Larsson på mig. Och jag kommer inte ihåg om Strömblad var med då den gången. Nej, jag tror inte det. I alla fall så fick vi besked om att ni kommer få besked så småningom om vad det går att göra. Och jag kommer inte ihåg, det var inte så många dagar efteråt så blev jag uppringd och så sa, kan ni fixa det här nu då? Då var ju problemet bara det att vi hade ju lovat en massa saker som vi inte hade riktigt koll på. Vi behövde lokaler, personal, datorer och annat sånt där. Men när då Aftonbladet sa, okej, vi ställer upp, vi köper det här. Så sa vi, okej, bra, då får vi lösa det. Och sen rullade hela den här processen igång. Bosse sa att ni åkte över med material via tunnelbanan. Det var till och med så häftigt att man hade motorcykelbud som kördes från Globen till Vallalavägen, till garnisonen där vi satt och lämnade manus. Så avancerat var det på den tiden. Ja, resten är ju historien kan man säga. Ja, ja.
bara komma med en. Ja. Jag har en lite annan bild av det med BBS faktiskt. Vi måste vara lite. Nej, jag vet att jag har ingen mening att vi hade en BBS, men det kanske fanns ett BBS-projekt som inte jag var inblandad i. Men Torbjörn Larsson kom till mig ungefär den här perioden och sa, när vi hade ändå börjat jobba på nätspåret, och sa till mig, mina barn är på Stingnet, Expressens dåvarande BBS, vi måste ha en BBS. Och ni som har träffat Torbjörn Larsson vet att då är det en ångvält som kommer förande. Men jag sa så här, nej, vi ska inte ha någon BBS, för jag tror att det är en återvändsgränd. Nu kan jag efterkonstruera bra. Men lyckas ändå övertala om att vi skulle inte splittra resurserna på en BBS, utan vi skulle satsa på internet. Ja, det var ju klokt. Lustiga var ju att jag tror både Roland och Mark kommer ihåg att det satt en kille som ville sälja in BBS vid det här mötet. Så någonting var på gång hos Aftonbladet redan då på BBS-sidan. Han kom från Södertälje, tror jag. Roland Stambridge, Mark Comerford som sitter här i publiken var ju med i projektet. Har ni någonting att tillföra till den här historieskrivningen? Till det exempel det här om att det var kulturknuttar som ville ha kulturinnehåll. Vänta ett tag. Jag tror att det är så. Naturligtvis, alla vill vara hjälp i sin egen berättelse. Alltså, så är det. Lite närmare. Min minnesbild är rätt så annorlunda, kan jag säga. För det första, alltså så... Hur då? Berätta. I mitt minne, alltså så... På det där mötet, alltså som jag minns att Gunnar var med, alltså, men det kanske inte han minns. Men där fanns det en diskussion just om Stingnet. Alltså, och diskussionen alltså var att, liksom, att Expressen har Stingnet, vi måste bemöta det där. Och då fanns det alltså en diskussion kring vad det var som var framgångsteknologin, så att säga. Alltså där Roland alltså, och jag hävdade, med inte så mycket på fötterna faktiskt, alltså, men vi hävdade att webben, alltså World Wide Webben, var vägen framåt. Alltså jag hade varit på den här första World Wide Web-konferensen i CERN och var väldigt entusiasmerat alltså över vad jag ansåg var möjligheterna framåt. Alltså jag hade diskuterat väldigt mycket med Roland alltså om det. Och vi var överens om att, liksom, att det skulle vara framgångsvägen. Och i mitt minne, alltså, och naturligtvis, jag vill vara hjälten i min egen berättelse naturligtvis. Men i mitt minne alltså, så var det en övertygelsekampanj alltså, som vi bedrev alltså, på Aftonbladet. Alltså, för att få dem att inte ta steget in i BBS-världen utan att ta det här nya, helt oprovade teknologin. Alltså. Och vi lyckades tack vare dels att Roland och jag var väldigt vältaliga, och jag tror att, liksom, att vi brann för den här saken, och det har en viss betydelse. Va? Dels för jag tror att, liksom, att I ditt huvud alltså, så tror jag att det fanns en tanke alltså kring inte bara teknologin utan också journalistiken alltså, som vi tyckte var fantastiskt alltså, för att det är ett av de problemen som jag tror att det finns nu, att liksom det ansågs vara en teknologisk framgångsväg, men det var inte det var en journalistisk, och där gick väldigt många fel. Men så tack vare Bosse alltså, så tror jag att, liksom, att det här kunde styras in på det vi ansåg var rätt, va? Sen är det en sak till. Alltså, det var faktiskt inte vi, Roland och jag, alltså, som bestämde att det skulle vara Aftonbladet Kultur. Utan det var precis tvärtom. Alltså, vi ville göra tidningen Aftonbladet. Men på Aftonbladet så fanns det då en så stor skräck alltså, för den här teknologin. Alltså, det var ju så att när jag kom dit, alltså, så man behövde gå till en teknolog, en ingenjör, för att den skulle gå med dig om jag hade en diskett i handen, och så skulle de låsa upp. Alltså det fanns ju lås på diskettingångarna alltså på varje dator alltså på Aftonbladet på den tiden. Och någon från IT-avdelningen alltså måste gå med mig, öppna upp den här, stå där medan jag satt in disketten alltså i maskinen och såg till att jag tog ut den efteråt och låste in den igen alltså med någon slags kysthetsbälte alltså för datorer.
Så att och i det alltså så tyckte de från Aftonbladet att det var mycket bättre att ta kulturmänniskorna alltså som var lite mer vidsinte än vad man tyckte att liksom resten av tidningen var, och de möjliga, och de var emot det. Alltså de ville inte ha det. Alltså från kultursidan. Alltså det tog ju några veckor att liksom att övertyga dem att det här var någonting att faktiskt göra. När de väl tyckte att det var bra så var de väldigt entusiastiska, men de var inte för det alltså i början. De tyckte bara att det skulle vara mer jobb. Att vad fan ska vi göra ännu mer jobb här och inte få mer betalt för det? Vilket var en helt rimlig utgångspunkt. Men alltså det är ju så att, liksom, att vi hade velat göra tidningen. Aftonbladet vill ha en väldigt liten projekt, och dessutom tyckte man att läsarskalan, alltså marknaden, var studenter, alltså som hade tillgång till datorerna. Och studenterna var inte intresserade enligt Aftonbladet av Aftonbladet, utan de var mer intresserade av kultur. Alltså så då skulle vi kunna börja med kulturen för att fånga en marknad och därifrån börja bygga upp det alltså. Så att alla våra minnesbilder är ju väldigt annorlunda, och min är radikalt annorlunda kan jag säga. Alltså, tackar. Kolla om Roland har något. Ja, har du något? Roland, har du något? Minnesbilder? Start? Hallå? Ja. Jag har också annorlunda bild. Vad hände? I mitten på 80-talet så kom en bibliotekarie för mig från Stockholms universitet och sa att vi har fått inbjudan till ett seminarium om digitala databaser, och vi är inte så intresserade. Vill du ta dig dit? Så jag gick på den här demonstration av dialog. Och det var en mängd stora databaser som fanns då, som finns fortfarande. Typ Medbase, alla världens medicinska tidskrift i ett enda databas. Och Dialog hade mängder sådana databaser. Och jag tänkte att det här måste vara intressant för journalister att komma åt för att göra forskning, bakgrund till material och så vidare. Och då, eftersom jag hade varit på den här seminariet, så träffade jag Ingrid Chambet som sitter här. Hon var chef för Dialog. Och vi började samarbeta. Och sen sa en liten stund senare så sa hon: Roland, vet du om internet? Nej, vad är det för något? Ja, men du borde träffa min man. Och hennes man var då utvecklingschef för Kungliga biblioteket. Så jag tog mig dit. Och han visade mig internet och tidningar på internet. Det var kanske 8 stycken på den tiden i USA. Och mycket annat. Jaha. Så att, och då Peter Höök, som var, hon var här, men nu ser jag ju inte honom. Peter Höök var student på JMK. Och han hade också kontakt med Aftonbladet. Han var där av olika anledningar. Och han kom in till mitt kontor på JMK en dag, och Peter, och sa: Roland, du borde visa det här för Aftonbladet. De är säkert intresserade. Och sen kom jag inte ihåg alla turer, men Bosse dök upp på JMK med en kollega. Och jag visade de tidningar som fanns då, de få. Och Bosses kollega sa till honom: det här måste vi gå på. Men det här kommer ju åt de unga. Så ja. Då får vi ofta en stund en diskett med några text. Ja, men tog vi till Torbjörn och sa att de är intresserade av det här, men om de undrar om vi kan lägga dem online. Och vi har sagt ja, fast det har aldrig gjort något sånt. Och så får vi texter av Aftonbladet för kultur, och då vi satt oss och febrilt lärde oss HTML, Hypertext Markup Language, fort markar jag dag och natt. Och sen förlistade vi ut hur man sätter det, och det var väldigt enkelt det vi skapade, men det var början faktiskt. Ja. Tack så mycket. Och det jag kommer ihåg om det hela. Tackar.
Okej, vi kör en snabb panelfråga, rundfråga. Varför skulle dagstidningar publicera sig på nätet? Som man såg det då alltså? Ja. Varför skulle man göra det? Är det ekonomi, varumärkesbyggande, demokrati? Ungdomar har vi hört här från Åland. Men... Nå ungdomar. Era minnesbilder? Jag kan ju ta en liten inledning här. För att jag satt åren 1980 till 83 så satt jag nere i Darmstadt som forskningsdirektör på IFRA. Som då var dess föregångare till One IFRA. Man sa i tidningen Dagstidningens internationella tekniska samarbetsorganisation. Och då hade det väckts i IFRAs styrelse frågan om att är elektronisk publicering ett hot eller en möjlighet? Och då gjorde IFRA en ganska diger rapport där vi försökte gå igenom olika modeller för hur det skulle kunna se ut. Vilken typ av innehåll som skulle kunna vara intressant. Hur man skulle få ekonomi i det hela och så vidare. Det var kanske mer en fråga om skräck för andra typer av företag som skulle agera på den marknad som man ansåg tillhörde dagstidningarna. För det fanns försök att gå ut med nyhetsliknande information på nätet från andra håll. Och man ville då försäkra sig om att dagstidningarna skulle ha en roll i det här. Till det hela kom det då också att man i USA, som Mark var inne på här, redan hade gjort en hel del försök. Wall Street Journal, New York Times på CompuServe och liknande plattformar. Och det hade en viss framgång och man ville undersöka om det fanns ekonomi och möjligheter i det här. Så man skrev en rapport som slutade i den slutsatsen att framtidens tidning kommer att publiceras över alla tänkbara kanaler. TV, radio, internet och tryck. Och internet var alltså en del av ett helhetsutbud där man ville täcka världen med sin egen information. Vad säger Ingela? I USA och i England. Vad säger Ingela? Jag vet inte riktigt vad jag ska säga i ärlighetens namn, men tekniken att vilja vara med där det händer, det är väl någonting som har karaktäriserat branschen både tidigare och även nu. Jag har med mig här en faktiskt ganska spännande bok, jag har inte läst den på väldigt länge själv. Den kom år 2000, den är skriven i slutet på 90-talet då, och en som, alltså då hade ju dagstidningarna haft sin all time high 1989 och sen gick det ju neråt. Om vi jämför det med hur det ser ut idag så är det ju, ja, det var ett skämt hur man såg på det då. Men okej, det gick neråt och man ville vara med på det nya. Och när vi skulle ge ut den här boken, då gjorde man ju fortfarande forskning på svenska och i bokform. Så ville vi vara med några som spanade in i framtiden. Och det blev Peter Hjörne från GP, Kristina Utterström från DN och Kalle Ljungberg från Ljungqvist från Aftonbladet. Och vad som är slående och som han inleder sin berättelse med här i alla fall, det är ju att Aftonbladet har alltid varit först. När man startade 1830 så var man också först med att de senaste nyheterna på kvällen. Det här ligger i någon slags i kvällstidningens DNA, att det fungerar att vara med i fronten. Och mycket av det han skriver här är så otroligt dagsaktuellt, skulle jag säga. Och jag tror också att han har rätt när det gäller den punkten. Och sen finns det många olika skäl. Det här med att nå ungdomar är säkert en. De har ju alltid talat om i alla år att det är svårt att nå ungdomarna. Det är mer sant idag än någonsin, men det har alltid varit det på något vis också. Vad säger Torbjörn? I min synvinkel, i vår synvinkel, så var det ju så att det hände ju väldigt, väldigt mycket på under den här perioden, eller innan. Roland var inne på databaser. Gamla journalistikskolan skaffade faktiskt en terminal redan på 80-talet som stod inne i biblioteket där man kunde gå in och börja söka. Vi höll på med avtal med olika leverantörer för att kunna få in data och lära journalisterna att jobba med databaser. Sen var det mycket, det var bildmanipulering, det var mängder av olika saker som visade på att någonting håller på att hända. Och att inte bara vara i mediebranschen utan även alltså runt omkring. Och eftersom vi då hade uppdraget att, så att säga, utbilda journalister, så gällde det ju då att fånga upp de här olika bitarna. Så
Och det här med internet, Aftonbladet på internet, såg jag som en del i detta. Därför att vi, där krävdes det då också att lära sig hur 17 redigerar man det här materialet, hur strukturerar man det på ett vettigt sätt och så vidare. Det hade vi ingen erfarenhet av från de andra delarna av vår verksamhet. Så det här var verkligen att försöka lära oss hur gör man. Därför vi var alla övertygade om att det här kommer. Frågan är bara hur fort det ska komma. Bosse Svensson som sitter där uppe i hörnet, han gjorde en väldigt bra diagram som man kanske kan berätta mer om själv, om hur huvudprodukten kommer att försvinna ner. Alternativa produkter kommer upp och ersätts. Frågan är när brytpunkten kommer och hur kommer blandningen att se ut. Och den var faktiskt oerhört bra pedagogisk på den tiden i det arbetet. Ja, alltså internet som man kunde se i sitt huvud och de visioner som vi hade, det var ju verkligen kvällstidningen. Kvällstidningens DNA, någon talar om DNA här, det är ju att vara snabb. Det är att vara mänsklig. Det är att vara interaktiv. Och allt det här såg man ju ändå en framtid, att det här skulle kunna vara internet. Vi skulle kunna publicera dygnet runt. Vi skulle kunna vara mänskliga. Kvällstidningen jobbar mycket med bilder. Vi skulle kunna ha rörlig bild och ljud. Kvällstidningen var ju väldigt mycket en dialog med människorna. Alltså redan på papperstidningen så hade vi sånt här kvällens fråga, och så fick läsarna ringa in och så ställde vi frågorna till en kändis chatt, fast på det sättet. Så att kvällstidningen var väldigt mycket en våt dröm för oss. Där kunde vi få allt det här som papperstidningen inte har. Det kunde vi få på internet. Så att det är klart vi var nyfikna, men vi visste ju inte vad det var. Vi experimenterade ju hela tiden och gjorde fel och sådär och lärde oss hela tiden. Vi visste inte, vi hade inte någon sån där färdigplan, utan vi bara kände liksom så här i hjärtat och i huvudet att det här kommer att bli någonting. Det kommer att bli stort och det är väldigt mycket kvällstidning. Ska vi se om vi kan släppa in Bosse Svensson? Ja, hörs jag nu? Ja då. Ja, men utomordentligt. Så här då, Torbjörn tar upp det här diagrammet. Vem är jag? Var kommer jag ifrån? Jag var chefredaktör på Östersundsposten. Och vi brukar ju då skryta med att det var inte så att den nästa satsningen efter Aftonbladet, Nils Elund, var Svenska Dagbladet. För det var faktiskt Östersundsposten. Och vi var ungefär, om jag kommer ihåg det, var 3 veckor efter Bosse Hedin och gänget. Inte alls lika bra, men vi var ute med interaktiva nyheter på nätet då. Det grundade sig för vår del, och jag tror att där finns någonting att ta fasta på. De som var tidiga ut var de som levde i en marknadskonkurrens. Jag sa att ingen har fel, för det var det som ledde oss. Det var egentligen varumärket och konkurrensen och viljan att framstå som tidigare unga framåt jämfört med konkurrenten Länstidningen då. Och jag tror att liksom, där har ni någon slags nyckel till vilka som drev det här. Sen är det ju det som Torbjörn pratar om. Det är ju att vi var ju ganska snabba att inse. Och jag försökte nog teoretisera det. Men om vi drar ut linjerna så kommer papperstidningen att försvinna. Och det kan jag säga att det är ingen av Hardbring att nej, alla vill inte vara med. Alla inte vill inte vara på. Det kan jag säga. Det var precis tvärtom. Svensk lokalpress drog hälarna i backen för att vara med på det här. Jag har ett minne som jag gärna delar med mig av. Det var, jag var sån här provokativ talare 1995 tror jag, på en TV-konferens. Där jag inledde med att tala om mitt beryktade kryss. Då, där jag försökte förklara att över tid så är ju den bättre och mer heltäckande och mer mobilt att distribuera via HTML-kodad multimedia. Då. Och det fick jag inleda konferensen med, och sen var jag personen non grata i den lokalen, och efter mig så gick en i sammanhanget anonym chefredaktör på Dagens Nyheter, numera skolmiljardär tror jag, upp och skällde ut mig efter noter istället för att hålla sig till sitt föredrag. Så nej, svensk media var inte på bena och sprang på det. De tidningar som drev det här gjorde det därför att de var vana att tänka nytt och konkurrera och försvara och vinna marknadsandelar. Det är min bärande teori. Men det är väldigt svårt för mig. Alltså jag tar chansen när jag får ordet nu, så ska jag berätta hur vi finansierade alltihopa.
För vi slogs ju i en dagstidningskonkurrens och spenderade varenda spänn vi hade på och i det långa loppet slå ihjäl konkurrenten. Så är det ju. Så tänker man ju. Men vi var ju då aggressivt emot medlemskapet i EU på ledarplats. Och när det väl var på plats, EU-medlemskapet, så var vi den första som sökte om EU-pengar för att komma med ett projekt. Då. Så vi plockade hem, tror jag, 8-10 miljoner från EU med hjälp av en doktorand från Nissen Lund inom ett projekt som heter Multimedias Business Option for Local Newspapers. Så vi finansierade helt med EU-medel under 3 år för att få jobba med det. Så. Och då var det en doktorand hos Nissen Lund som gick bra för sen i karriären som drev det. Men vi körde, vi var på BBS också och släppte det. Och sen så körde vi därifrån och framåt så körde vi med tanken på att det här kommer bli vår huvudprodukt. Så var det på vår sida. Mm. Ingela vinkade först. Okay. För 5 minuter sedan. Ja. Ja, då passar jag på att svara Bosse direkt här först också. Du har säkert rätt i det. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska titta på för att se dig. För jag ser dig bakom mig, men... Du har säkert rätt eftersom du var med på det sättet. Jag har nog ett annat tidsperspektiv. Jag tänker mycket liksom mer svepande drag än vad du gör. Och en sak som jag glömde att säga som jag tror är väldigt viktig som låg som någon slags underliggande samhällsutveckling, det är ju avregleringen som började redan på 80-talet och liksom de första åren på 90-talet. Att, alltså konkurrensen ökade ju på alla områden. Och det var liksom något som var ganska självklart och naturligt på ett sätt som det inte hade varit innan dess. Det var bara det jag ville säga egentligen. Jag tänkte ta upp en faktor till som jag inte vet i vilken mån den spelar in när det gäller Aftonbladet, men det handlar om radannonser, små annonser. Därför att vi hade ett exempel, ett mycket tidigt exempel i Frankrike där man introducerade något som heter Minitel 1980-1981 som blev en succé. Men det var menat att avsikten var att det skulle vara en elektronisk telefonkatalog. Men det blev ett forum för små annonser av olika slag, kontaktannonser, köpa, sälja och sånt här. Och jag tror att det fanns kanske en skräck i bakgrunden att det här skulle kunna nagga intäkterna i kanten för dagstidningarna som hade små annonser. Jag vet inte, Bosse kanske kan säga mer om det. Alltså vi hade ju inga små annonser att ta värda namnet i Aftonbladet, så för oss var det inte den drivkraft. Det borde ha varit en drivkraft av Dagens Nyheter kan man tycka. Det var väl... Ja. Jag skulle bara vilja säga, det Bosse pratar om, en drivkraft för oss på, och det kan Gunnar säkert intyga, det var ju, vi hade jagat Expressen i 10-tals år. Vi var den lilla tidningen och Expressen var den stora fina tidningen. Vi var ju vana vid att tänka nytt, ifrågasätta, testa och jobba för att komma vidare. Så att för oss var det nog det här egentligen mycket lättare än det var för den malliga kvällstidningen eller malliga morgontidningen. Det var naturligt. Mm. Om vi tar och höjer blicken lite över hela 90-talet och det här med affärsmodeller och hur tänkte man att tänkte man från början, hur kan vi tjäna pengar på det här, eller handlar det om att bygga varumärken? Och hur var det? Den här tron på banners skulle dra in. Och fortfarande är väl många dagstidningar som har större intäkter från pappersupplagan. Hur tänkte man där? Hur gick snacket i styrelserummen runt ekonomi på det här? Vem vill börja? Jag tror inte vi tänkte alls i de banorna. Inte alls? Nej. Faktiskt inte alls. Utan vi såg att det kom någonting nytt här. Jag tror det hade varit fel att tänka så eftersom det fanns ju, jag menar, vi var ju inte först i världen, men vi var ju väldigt tidiga. Det fanns ingenstans att snegla, det fanns inget facit, det fanns ingenting att titta på, utan vi insåg att vi var tvungna att lära oss det här för att veta hur vi skulle göra journalistik och så småningom affärer. Det här var väldigt drivet från journalistsidan, alltså med alla de här sakerna som jag sa var väldigt bra för journalister och väldigt lockande. Så att vår drivkraft var ju att göra bra journalistik på det här. Och sen så småningom så kom det ju en andra övervägande naturligtvis och någonstans hade väl de flesta av oss kanske en vet man ju idag, en ganska naiv inställning att
Får vi bara trafiken och får vi bara med miljonerna besökare, så kommer ju annonspengarna att trilla över i vår lilla kassa också. Så blev det inte alls. Men det här var ju långt före Google och långt före Facebook. Så det var inte, kanske inte så lätt att veta. Det fanns ju en diskussion om mikrobetalningar också. Att man ville ta små, små avgifter av läsarna. Och det var ju en idé som floppade totalt. Nu har det kommit tillbaka i viss mån att ha plusinformation på nätet för att betala för delar av innehållet. Ingela, ja. Har du någon idé om det här med affärsmodeller? Alltså, varför en sån viktig del i medieutvecklingen utan att någon överhuvudtaget tänkte på det här med pengar? Tänkte kanske man gjorde, men att liksom lösa det är ju en annan sak. Och jag tror precis som Bosse säger att det är, alltså man var ju tvungen att laborera och se vad det överhuvudtaget fram för någonting av det här. För vi är väl framme på någonstans 2017 när alla tar betalt för sina tidningar på nätet. Så det tog ju väldigt lång tid. Och det var säkert både tekniska problem och andra problem att lösa det. Men det är väldigt, väldigt lång tidsrymd där man faktiskt lät det vara gratis. Och berodde det på tekniken eller varför, bristande teknik, eller varför blev det inte betalning? Bra. Underbart. Jag heter Anders Hegerö. Niklas Krantz sitter här bredvid. Det var vi som drog igång svt.se hösten 95. På den tiden då ansåg man att internet skulle vara så att säga idealistiskt. Det skulle inte finnas någon reklam på internet, utan internet sågs ju som det absolut fantastiska verktyget för bättre demokrati och för samtal, förståelse över nationsgränserna. Det var oerhört romantiskt, och det kommersiella, det var bara otänkbart. Det fanns inte överhuvudtaget. Ja. Gick det att föra den diskussionen i direktionsrummen och ja, här, alltså, den ideella... Sveriges Television är ju inte ett kommersiellt bolag. Så att vi behövde inte tänka på det sättet. Men som sagt, det var en grundförutsättning att det här är en fantastisk kommunikationsyta, uteslutande. Men vi har Gunnar Strömblad precis bredvid, som då var vd för Aftonbladet, om jag kommer ihåg rätt. Det stämmer. Hur tänkte du? Nej, men alltså, vi hade ju, som Ingela var inne på här, så hade vi ju en väldigt stark kultur där vi bejakade nya grejer. Och vi höll ju på med allt möjligt, CD-ROM och jag vet inte allt. Så att det startade, vi hade en kultur där vi startade nya projekt som inte var särskilt genomtänkta. Och det var ganska lite research och det var inga ordentliga affärsplaner och sådär. Och det visade sig vara en framgångsväg. Vi var också ganska bra på att lägga ner projekt som inte fungerade. Så det var en del i det här att vi kör och så får vi se hur det går. Och det hade man försökt göra vid den här tiden 94-95, en slags affärsplan som hade liksom sett bra ut i en styrelse, då hade man ju lagt ner projektet, så att säga. Utan vi körde. Och så får vi se hur det går. Det, så enkelt var det. Så att jag tror kulturen där var, kvällstidningskulturen och inte minst Aftonbladet-kulturen tror jag var helt central för att vi var så tidiga. När blev Aftonbladet plus materialet? Vilket år införde man på nätet? Det är väl, ja, Bosse, jag kommer inte ihåg. Det är rätt sent, va? Ja, det är sent. Det tog lång tid. Nej, men alltså Aftonbladets strategi har ju varit, eftersom det är en kvällstidning så är det ett räckviddsmedium. Så att man tänker ju alltid, det ligger ju också i DNA att man vill nå många. Och det var ju också en anledning att dra igång det, att man såg att det var ett sätt att nå flera helt enkelt. För att det vill man göra om man är en kvällstidning. Och som Bosse var inne på så... lyckas man med det så kommer man också lyckas sälja annonser. Den logiken har ju ändå alltid gällt i mediebranschen. Och det funkade ju ett tag också. Jag menar, det här var ju en verksamhet som gick hyggligt ekonomiskt. Jag kommer inte ihåg några siffror längre. Men det gjorde det ju. Vi fick ju annonser. Så att det funkade ju. Sen kom Google alltihopa det här som ni alla känner till då. Anders Malmsten bredvid hade också någon inpass på det här. Ja, ett par grejer. Dels det här med pengar ändå väldigt, väldigt tidigt. Konkursviks Allahanda 1983. Och den sommaren så lanserade då de sju stora FLT-tidningarna som hette den tiden. TDU-projektet, teledatautveckling, som var egentligen fortsättning på Minitel i Frankrike. Och då hade samtidigt Sydsvenskan ett liknande projekt och DN ett liknande. Och alla gick ut på att plocka eftertextannonserna.
Så att redan 83 så fanns det liksom tre stora projekt som sen utvärderades i en så kallad Teldoc-rapport som var liksom en stor grej på 80-talet. Så att alla ville ju liksom in och plocka de här, egentligen bygga blocket, fast innan folk hade köpt datorer och modem, så det var lite tidigt kan man säga. Men alla tänkte ju då att det skulle bli Minitel. Men sen ändå, jag tycker ju ganska tidigt, på 90-talet jobbade jag med Dagens Medicin och vi lanserade webben 95. Och de affärsplaner vi la fram till styrelsen, kanske inte 95, men i alla fall 97, så var de ju helt inriktade på annonser. Och Dagens Medicin var en annonsdriven tidning på den tiden, så det var liksom inte så konstigt. Och det, sen bytte ju, skulle jag säga, jag tror vi bytte strategi tre gånger mellan 97 och 2002, där vi gick mellan att vi skulle ta betalt av läsarna eller ta betalt av annonsörerna, för man provade sig fram och bytte och bytte och inget funkade så att säga vid den tidpunkten. Men jag menar sen, och det tycker jag möjligen är en intressant sak att ni skulle kunna svara på i panelen, det är ju, man säger ju att Aftonbladet då är störst fortfarande för att man fick den här first mover advantage, man var liksom först ut och blev stor. Men händer det egentligen på 90-talet eller är det snarare efter år 2000, efter dotcom-kraschen, när alla andra drar ner och ingen tror på internet längre, och det är då Aftonbladet fortsätter att accelerera? För jag tänker de här åren på 90-talet, men det är väldigt mycket experiment. Ingen vet riktigt var pengarna ska komma ifrån. Men efter 2000 så bestämmer sig ju alla för att det är annonser som är framtiden, och det, resten av världen har ju fortfarande kvar den modellen. Det är ju bara här i Sverige och Norge egentligen som vi har bytt. Och det är ju som sagt 5-6 år sedan som vi har börjat sikta på läsa pengar. Ja. Bosse i Östersund vinkar. Vad säger du om affärsmodeller och pengar? Jo, men jag tycker att SVT, jag hör inte namnet på SVT, men han är ju på exakt det som jag tror att det handlar om och som är en del i, jag ser två delar i det här. Aftonbladet byggde utifrån en långsiktig tanke. Man prövade, man la ner, man investerade i att skaffa sig räckvidden som man sen skulle kapitalisera på. Och på ett annat sätt kunde man inte bygga affärsmodellen. Vi andra slogs ju, många av oss slogs ju ganska mycket för att inte kunna leverera fungerande affärsmodeller på kort sikt. Trots att vi visste, vi förstod liksom att den existerande affärsmodellen eroderade och vi var en del av det. Så det var ju den som vågade driva framåt skapade sig räckvidd, och det tror jag det är väl ett intressant forskningsprojekt att titta på. De som, om det existerar ett first movers advantage, jag gissar att det gör det, givet att det inte fanns så mycket affärsmodeller. Men det fanns ju också den här idealistiska bilden av det som har varit väldigt skadlig för oss dagstidningar, eftersom framförallt morgontidningar och lokaltidningar, eftersom hela idén med internet var ju en slags hippierörelse från början då. Och om man tog till orda i något offentligt sammanhang och sa att vi kanske ska pröva med betalabonnemangen då för att på sikt se om det finns en betalningsvilja, då fanns det direkt en Jardenberg eller någon annan som var ute och krigade ner och talade om att det var inte så internet fungerade. Så den simpla affärsmodellen med dagstidningar på nätet från början, det var ju gratistidningsmodellen. Där vi kapade bort våra stora hälftenintäkt från våra prenumerationer och hoppades då att räckvidden skulle ge oss annonser för täckare, vilket ju absolut inte var fallet. Inte ens innan vi fick konkurrens utav de globala. Så att de som var primitiva, ungefär så som Gunnar beskrev, de som var primitiva men modiga och drev räckvidd, de hade ju rätt affärsmodell. Sen kan ju Bosse Hedin och jag någon gång tala om hur vi försökte hitta på ett projekt där vi ändå skulle skapa betalmodeller och blev ordentligt nedskjutna på ömse håll när vi försökte göra det. Så det var svårt att diskutera att det fanns något värde i journalistisk produkt, eftersom tidsandan och den här hippieandan, den var så totalt emot det. Och det kämpar vi emot än idag. Det tror jag man ska lägga med i resonemanget. Ja. Lars Hilshammar har viftat. Tack så mycket. Lars Hilshammar heter jag. Jag är gammal journalist och historiker bland annat. Jätteintressant diskussion. Jag hoppas vi spelar in det här, för det här är ju verkligen historia. Och ger ut det kanske också, eller publicerar det kanske på nätet.
Jag tänkte bara börja med att säga, eller friskriva stackars Ines Uusmann faktiskt, för den här flugan som hon har ju då alltid fått leva med. Om man tittar vad hon faktiskt sa, så sa hon inte att internet är en fluga. Hon sa att det planlösa surfandet på internet är en fluga, vilket är faktiskt en helt annan sak. Hon menade att i början så kastar man sig bara ut i det nya och liksom bara surfar runt för att det är kul. Men det kommer inte att bestå, och det hade hon ju helt rätt i. Fast den mediala och politiska logiken ville ju att hon skulle säga någonting annat. Och det har hon ju sen blivit straffad för hela livet. Men min fråga var egentligen, den anknyter till det som redan har varit i luften. Det här är ju en brytningstid. En tid av hype. Så man måste också, tror jag, koppla ihop med hela världspolitiken. Murens fall och all frihet och EU och allt sånt här som pågår. Det är liksom kul att leva i början på 90-talet. Det händer mycket. Men det är också två helt olika bilder av det här nya informationssamhället som står och brottas mot varann. Det ena är det här information wants to be free, som Bosse nyss avlivade. Att allting på nätet ska vara fritt och det finns ingen upphovsrätt och så vidare. Det andra är det framväxande. Information är en vara eller en tjänst som alla andra. Och det är den brytningen som kanske egentligen händer just här 94, 95, 96. Även om den förstås, det här information wants to be free, på något sätt också lever kvar lite grann som en subkultur. Min fråga, för att vara konkret, så här. Hur mycket var eller är den här satsningen som kultur gjorde själva motorn i Aftonbladets framgångssaga, om ni ursäktar en oren metafor? Och hur mycket har i efterhand blivit en symbol för någonting som ändå hade börjat eller rullade på? Hur mycket sanning ligger i att det var liksom det här var själva grejen som gjorde att Aftonbladet sen blev vad Aftonbladet blev, gick om Expressen och så vidare, och som bara rullade på? Eller hur mycket är det en berättelse? Tack. Ja, alltså det här var ju den här bilden vi såg när vi satt i det här rummet på JMK med Torbjörn och andra. Det var ju någon sorts historisk punkt på det sättet, därför att där startade den här kultursatsningen. Sen var ju kultursatsningen egentligen, det var ju väldigt kort tid som det bara var den, utan sen fyllde vi på. Vi började med massor med saker, redan under hösten gjorde vi en massa saker. Vi hade krönikörer, vi hade webbskola, vi hade det ena och det andra. Och vi hade, vilket var jätteintressant, vi gjorde då text-tv åt Stenbeck, TV3. Och vi kom på, någon kom på, Jardeberg faktiskt kom på, tror jag, Bosse. Ja. Att man kunde göra en enkel snurra, datasnurra, som tog den text-tv som vi hade journalister som skrev och konverterade text-tvn till HTML. Vips, så hade vi en fullfjädrad nyhetstjänst på internet. Och det gick så snabbt. Och sen fyllde vi på med feature och vi tillsatte redaktörer som jobbade direkt för webben. Så det växte väldigt snabbt. Men just det här att få en startpunkt, den tror jag är väldigt viktig och den tror jag är historisk. Och sen växte det väldigt snabbt. Någon annan i panelen som vill kommentera den frågan? Ja, det är inte alldeles lätt fråga. Och, alltså det kan nog vara både och. Tror jag, för det är ju också så, och det får man inte glömma, att det är fortfarande Aftonbladet alla jämför sig med, oavsett vilken titel man pratar om. Varenda gång man läser någonting om någon lokal tidning som har gjort något bättre, gjort bättre resultat, har haft fler visningar och så vidare, så står det alltid någonstans att på våran ort är vi större än Aftonbladet. Så att i det avseendet så är det ju både en verklighet och en symbol fortfarande, men det är liksom den absolut självklara jämförelsepunkten för alla, tror jag. Bara tillägga här, det sägs lite elakt om kulturredaktionen att de inte var stolta eller de ville inte vara med. Första tidningen de gav ut efter att publiceringen skedde är en stor hyllning till cyberspace och internet och bla. Så att de fick den här statusen tycker jag är ganska självklart. Kul. En fråga som vi tänkte innan vi tar paus så småningom, men en fråga jag tänkte ta upp var ju där journalistiken. Alltså, jag uppfattar ju då, jag har hållit på och följt med utveckling i forskning sedan ungefär 30 år då.
och jag jobbar på JMK då. Och att det här har varit väldigt mycket teknikdrivet, utvecklingen, och rädsla för att komma efter. Men hur är det med journalistiken? Hur alltså drivkraften att göra nya former av journalistik? Hur mycket fanns det med i utvecklingen? Ja, för oss var det ju, det var ju det helt avgörande. Det var ju journalistiken som jag varit inne på. Det var det som drev det hos oss. Det var definitivt inga tekniker som drev det på Aftonbladet, kan jag säga. Och det var inte några kommersiella människor som drev det heller, utan det här var riktigt journalistiskt drivet. Ja. Och måste jag väl ändå säga, som en liten kredit till Gunnar Strömblad och Torbjörn Larsson, de fattade att det var någonting på gång. De kanske inte exakt fattade vad det var, men de förstod att de skulle låta några vildhjärnor hålla på och experimentera med det här. Och vi var alla drivna av de journalistiska möjligheterna. Jag kan säga samma sak när det gäller att, alltså visst, teknik höll vi på med, men det var ju liksom inte tekniken som var egentligen det centrala, utan det var ju vad kommer det här att producera för typ av journalistik, och hur kan den användas då ute på medierna, och hur ska vi utbilda de blivande journalisterna för att kunna hantera den här journalistiken, förstå hur man jobbar med den. Att det sen var CD-skivor ibland, internet ibland och en massa annan typ av teknik, ja, det var ju på grund av att så sen processen såg ut på det viset då. Det kom en massa med nya tekniska lösningar som vi var tvungna att lära oss, helt enkelt. Men fortfarande vill jag hävda med bestämdhet att det var journalistiken som var den centrala delen. Vad kommer att hända med den? Hur kan vi se till att nya journalister förstår och lär sig jobba med den? Vi har en fråga här i publiken också, såg jag. Ja. Ja. Jonas Andersson heter jag, är medieforskare och lärare ute på Södertörn. Jättespännande. Och apropå tidningen du höll upp där, Torbjörn, jag vill hålla upp den igen. När är den ifrån? Då? '94. Mm. Ja, men jag tycker det där är en jätteintressant dimension som vi inte ska förringa, vilket handlar om... Vi håller på nu och lite begynnande historisera nu den här epoken, 80- och 90-talet, det tidiga liksom informations- och kunskapssamhället. Där tittar man i mediearkiven, i pressarkiven, så ser man ju ganska mycket journalistik som vurmar för nätet. Och verkligen, verkligen gör reklam för det här nya internet, World Wide Web. Det ska man nog inte förringa, tror jag. Det kan också vara en bidragande faktor till explosionen som sker då, parallellt med folkdatorn, som de här subventionerade datorerna som lanseras. 97 kommer den stora reformen. Men jag tror verkligen att kvällstidningarna, framförallt Expressen och Aftonbladet, spelar en roll här. Vill ni kommentera det lite grann? Mark, i denna diskussion kanske? Jag tror att liksom när man pratar om first mover advantage, alltså, och Aftonbladet, så det som var avgörande, tror jag, var just att Bosse såg det som ett journalistiskt projekt och inte som ett tekniskt projekt. Och jag tror, och jag vet att, liksom att nästan alla andra, alltså satsningar, inte alla, men nästan alla, alltså, blev tekniska projekt. Alltså som drevs av teknikerna och IT-avdelningen var det som var det viktiga, alltså, i de här satsningarna. Och jag tror att det är en avgörande skillnad. Alltså, och det är därför, alltså, Aftonbladet blev så stark som den blev. Alltså. Och det var just tack vare Bosse, tror jag, alltså, i väldigt stor utsträckning, att det blev ett journalistiskt projekt. Och det var journalistiskt drivet, det var tekniker, alltså, som var ett stöd för journalistiken, medan i många andra företag, alltså tidningsföretag i branschen, alltså, så var det tvärtom. Det var journalisterna som blev ett stöd till teknikerna, så att säga, alltså i utvecklingen. Och det tycker jag är en oerhört viktig sak att ta med. Sen vill jag också säga att, liksom både Roland och jag, nu pratar jag för Roland, jag vet inte om det är sant eller inte, men vi kommer från hippie-delen, alltså. Vi var information wants to be free-människorna, alltså. Och inte bara det, utan Sunet, alltså, sa till JMK att ni får inte ha det här projektet på vårt nätverk, eftersom de sa att det var ett kommersiellt projekt, eftersom vi jobbade med Aftonbladet.
Och vi fick liksom väldigt hårt alltså försöka övertyga dem att det var ett forskningsprojekt. Inte ett kommersiellt projekt, vilket Svenska Dagbladet blev oerhört sur på. För att det kom ett brev från Svenska Dagbladet alltså efteråt, alltså klagande över att Aftonbladet alltså fick vara på det här nätverket, alltså när inte Svenska Dagbladet fick, alltså för deras projekt var ett kommersiellt projekt. Så att det fanns ju mycket sånt också. Liksom, det var faktiskt otillåtet att göra business alltså på nätet. Alltså ICANN, den internationella organisation som bestämde alltså vem som fick vara med eller inte, alltså hade en regel som sa att man inte fick bedriva alltså kommersiellt arbete alltså på nätet. Det var bara senare man drog in det här med .com-adresserna alltså för att börja kommersialisera det, och det berodde på trycket alltså från framförallt mediebranschen i, på global skala, så vill faktiskt tjäna pengar alltså, och det trycket alltså vann helt enkelt, alltså det var omöjligt och hade varit orättvist att inte ha den med naturligtvis. Men man måste också ha den delen i beaktande alltså när man tittar på utvecklingen alltså, och den kommersiella utvecklingen, alltså den delen måste tas med också, den ursprunget från internet så att säga, alltså som är ironiskt nog alltså ett militärt utvecklingsprojekt alltså som blev det kanske största fredsprojektet eller vad man nu ska kalla det alltså under den tiden. Men alltså man måste ha med den delen tror jag. Vi har en fråga här fram också. Ja, hej, Niklas Krantz heter jag på SVT. Jag startade faktiskt SVT-rapport på nätet något år efter Bosses projekt på Aftonbladet. Och vad man ska komma ihåg är ju att det är inte bara det här med kommersiella saker som bromsade, utan det fanns också en broms från den vanliga redaktionen, från journalisterna som ville bevaka sina egna saker. När vi startade rapport så lyckades vi göra det genom att lägga ut 16-sändningen och transformera det till HTML och sånt där. Men det var ju oerhört viktigt att vi inte kom ut med någonting innan det hade gått ut i TV. Alltså man fick absolut inte avslöja vad som var på gång i TV. Och man fick inte störa de vanliga journalisterna och be dem tala om någonting i förväg eller något sånt där, utan så att det har hela tiden funnits, och jag misstänker att även på Aftonbladets redaktion så fanns det ett motstånd på redaktionen. Så jag är så nyfiken, vilket år ungefär så gick ni om så att man kunde publicera något rapportnyhet på nätet innan det var etersänt? Hur många år tog det? 5-10 år, jag är inte säker. Något sånt. Alltså det var ju inte, först så startade vi SVT 24 på SVT som ju gick på digital TV, och där blev det ju krig om vi gick ut med saker innan de andra redaktionerna. Men sen så efter det så lade det sig, så kunde man lägga ut saker på nätet, men det är någon gång på 2000-talet, jag har inget årtal. Vi kan väl återkomma till det efter lite wraps och kaffe fanns det, och dricka finns det där också. Ja. Just det här med betydelsen på innehållet och vad det har medfört för någonting. Och där är ju det där med vem ska komma först och redaktionskultur och hur det togs emot. Samt vad har det betytt för journalistiken det här egentligen, annat än att man kan vara blixtsnabb. Och hur andra redaktioner reagerade och agerade, till exempel Svenska Dagbladet som Nils var inblandad i, eller ÖP då, som vi redan varit inne på. Men vi kan gå in mer på det efter 10-15 minuter. Ja, 20 börjar vi igen. Är det bra? Jag måste stänga av. Jag ska lysa upp. Mute. Ja, visst är det. På de gamla bilderna är det ju. Ja. Det är en annan.
När Stockholm News kom, så var det deras koncept att de skulle bli med. Jag kunde få sammanfattat efteråt, och det var år 2000. Var det 2000? Det var 2000. Jag tror att det är en brytpunkt. Fast vi var ju snabbare och gå ut på nätet först. Det gjorde vi rent. Det fanns ett exempel här. Men var det enskilda händelser? Ja, precis. Det, ja. Alltså, typ någon ny minister och sådär. Ja, så. Precis. Då körde vi ut. Det var ju inte så jävla populärt, kan jag säga. Och sen gammaldags layout. Och svartvitt såklart. Ja. Jag minns den, för jag tyckte det var bra. Ja. Det var ju en månadstid som såldes separat. Ja. Inte så länge, det var ju den egen lysande affär. Men mycket var det. Och ändå, då är det inget nöje egentligen med den, utan det är kultur. Det var innan man hade här är slagit med ihop. Det är en rätt rolig man läser ju nu. Ja, och som man aldrig fick betalt. Men det kanske hjälpte till att boosta hans karriär. Han jobbade ju väldigt mycket på Det är så bra. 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 Det är så bra.
Do I know you?
Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag inte har någon som är intresserad av det. Det är inte så att jag in
Ja. Hallå, hallå. Ska vi börja samlas igen och köra en liten stund till? Vad har vi för några? Bra frågor. Ska vi börja om Hälften är också min. Ja. Så det. Jag har problem med syn. Jag kan inte läsa. Det är ett jäkla universal människa som är läsa.
Vi sätter igång igen då. Ja. Jag tror det. Mm. Vi sätter igång igen då. Mm. Mm. Det är kul. Många gamla bekanta som träffas där. På vilket där? Ja. Ja, men det är roligt och det är så kul för att det är så folk kommer in med så olika. Vad tyckte journalisten? Ja. Vi får se vad vi... Mm. Vi sätter igång igen och det kommer upp en intressant diskussion, eller det har säkert kommit upp jättemånga intressanta diskussioner här i allt pausprat här. Men en sån diskussion som jag var inne i var det här med... Bosse berättade ju att det var journalistdrivet, det var journalister som drev utvecklingen här. Samtidigt så fanns det ju en annan erfarenhet också av att alla journalister var inte lika entusiastiska. Och där hade Mark en erfarenhet då. Berätta. Ja, jag sa just till Bosa här under pausen att liksom våra minnesbilder alltså kan vara ganska annorlunda. Men alltså från min utgångspunkt alltså, så var det på Aftonbladet alltså, så var majoriteten av journalister alltså, var emot det här. Som jag pratade med, som pratade med mig. Alltså den vanligaste kommentar alltså, jag fick var att fan, ska vi göra ännu mer jobb alltså, för och inte få mer betalt för det? Vad fan är det här? Alltså, det här är ju bara skit. Alltså, och dels alltså, var det så att man hade inte internetuppkoppling på Aftonbladet helt enkelt. Alltså så att de kunde inte dra egna erfarenheter. Jag tror att det fanns två terminaler alltså där man kunde accessa internet. Alltså den där ikoniska bilden som Bosse visade. Alltså där alla gubbar, och det var bara män naturligtvis. Där alla gubbar alltså, satt runt bordet där. Alltså... Det var helt enkelt så att för att se den här jättenya produkten så var Aftonbladet tvunget att komma till GMK. Därför att man inte kunde se det på det egna stället. Alltså. Så att och dessutom alltså så jobbade jag strax därefter, alltså så var jag anställd på Grävande Journalister. Alltså, under en tid alltså, och jag var ute alltså på många lokala tidningar och försökte få journalister att liksom att börja använda det här nya verktyget som ett undersökande journalistiskt verktyg.
Och också där var motståndet alltså mot det här nya enormt. Alltså. Det gick över naturligtvis alltså, och så där, alltså. Men precis i början, alltså, min uppfattning, och naturligtvis är det en subjektiv uppfattning, jag säger inte att det är en sanning, alltså, utan det är filtrerat genom mitt minne. Men mitt minne av det är att, liksom, att det fanns en enorm brist på förståelse för vad det här skulle vara bra för. Och att den skulle innebära mera jobb, mindre pengar. Vad säger panelen? Vad säger Bosse? Ja, jag kan bara hålla med. Ditt minne sviker inte, så här var det. Alltså det var en väldigt nästan fientlig inställning. Det skulle startas nya avdelningar på redaktionen på Aftonbladet. Vi fick inte veta om det, för det var hemligt. Och så där. Alltså det var förskräckligt, skulle jag vilja säga. Jag vet att sen jag slutade på Aftonbladet sen 3,5 år senare. Och då var vi väl kanske 4-5 journalister som jobbade med det, så det var inte mycket. Och då sa ju många så här på redaktionen att nu slutar han, lägg ner skiten, så får vi 4 nya kvällsreportrar. Som tur är så blev det inte så. Sen har jag jobbat som konsult i många år och varit runt på många landsortstidningar. Och jobbat med digitala publiceringen. Och jag kan ju säga att den här inställningen, det var inte alls så att den gick över på några år. Jag tycker att jag har mött en väldigt mycket samma sak. Att den typiska repliken är, ja, det här nya med internet och det där, det är viktigt. Och det är väl bra att vi håller på med. Men mitt lilla arbete, det ska väl inte behöva påverkas. Nils? Här har vi nog samma minnesbilder, tror jag, alla. Nämligen jag var under slutet av 80-talet, början av 90-talet väldigt ofta inbjuden dels till JMK för att snacka teknik, men framförallt till FOJO nere i Kalmar. Jag räknade här innan jag kom att under ett år ungefär så var jag 27 resor ner till FOJO för att predika den nya teknikens välsignelser för motsträviga journalister. Och där var motståndet nära nog kompakt. Ska jag måste lära mig någonting nytt? Och det är bort från mitt journalistiska arbete. Det var den allmänna stämningen. Det fanns ju några som var entusiastiska. Några nördar som tyckte att det här är kul. Men rent generellt så var det ett väldigt, väldigt starkt motstånd. Och vad berodde det här på då? Torbjörn kanske har svar. Ja, nej, men precis som både Bosse och Nisse säger. Så jag har ju sysslat med vidareutbildning av journalister sedan jag lämnade JMK i 20 år nu. Och det här är ju ett generellt problem att så fort det kommer in någonting nytt. Jag vet för Niklas nog här att vi höll på en redaktion och började prata om att journalisterna skulle kunna ta bilder från fältet. Och var man ute och cyklade på Vallalavägen och det brann en buss, ta en bild, skicka in det. Så vi skaffade in smartphones för att journalisterna skulle kunna jobba med det hela. Sen körde vi utbildning och när det var rast på utbildningen så försvann alla. Och då gick vi och tittade vad de gjorde. Och då stod de i korridoren och pratade i sina vikbara Nokia-telefoner. Därför att de kunde liksom inte, de ville inte lära sig, vill jag påstå. Några gjorde det, de var jätteduktiga. Och de kristalliserades ut ganska snabbt. Väldigt, väldigt många ville inte lära sig det där. Och det här tror jag var ett generellt problem inom branschen. Oavsett om vi nu pratar dagstidningar eller radio och tv. Gissningsvis så är det ju inte bara inom den här branschen det är så, utan det är mycket större än så. Människor har liksom ett motstånd mot förändringar ganska generellt, tror jag. Men jag kan väl få ta en parallell som är lite nyare då. För jag har ett forskningsprojekt nu som pågår som handlar om mittmedias digitala transformering under 10-talet, 2010-talet. Och där var det digitalt först som gällde i alla lägen från 13 och framåt. Och där fanns ju till och med nästan, jag ska inte säga en officiell motståndsrörelse, men mer eller mindre. För att där skulle ju allting vara digitalt. Man fick inte prata med de som jobbade med papperstidningen på sina ställen. Och de som då jobbade med papperstidningen, det var en gerillarörelse som fanns inom vissa delar av mittmedia. Så att det här motståndet, det kommer nog aldrig försvinna heller, misstänker jag. Utan är det någonting som är stort och stökigt att ändra, så finns det ett motstånd. Ja. Men har du några idéer om vad berodde det på? Beror det på att journalister är extra konservativa? Eller berodde det på att kanske
webben introducerades på ett sätt som inte attraherade journalisterna. De är luditer, allihopa. Ja. Jag tror inte det bara gällde journalister, det gällde uttaget. Det var så att våra tekniker på Aftonbladet, de var ju väl, tyckte det var väldigt coolt och sexigt med tryckpressar. Ja, men det var ju den traditionen. De riktigt stora grabbarna, de pysslade med tryckpressar. Och möjligen med något annat stort. Den dåvarande tekniska chefen sa då i det här skedet som Mark pratar om, hösten 94, att men det där med internet, kan vi inte ställa in två PC på centralredaktionen så utser ni två journalister som surfar och så kan övriga jobba. När det gällde annons så ville annonsavdelningen, vi hade ändå vissa ambitioner att sälja annonser, tyckte det här var jättekonstigt, så vi fick faktiskt anställa en egen annonssäljare. Och så där kan man gå avdelning för avdelning. Som bara var inne på webben och banners. Bara på webben, precis. Så att, och det där känner jag igen, som sagt, även när jag har nu varit runt 20 år senare på landsortstidningar, att det är både från teknik och ifrån annonsavdelningar, så har det tagit en fasansfull lång tid att förstå att det här är en viktig del av kärnaffären. Mm. Ja. SVT där. Ja, Anders Eger igen, SVT. Det finns ju så många aspekter på det här. På Sveriges Television hade man köpt en väldigt dyr och fin digital telefonväxel. Den kunde man inte koppla modem till. Och sen startade några entusiaster en BBS-sajt som hette Live Media. Där man pratade strunt, mer eller mindre. Och så blev det ett krig mellan chefen för telefonväxeln och en annan teknisk chef. Vilken teknik skulle man använda sig av? Och jag hade under tiden blivit duktig på Word Perfect, som då hade ett kodspråk med vars hjälp jag kunde konvertera programtablor och pressreleaser till ASCII-format, om någon kommer ihåg vad det var. Och tidningarna som publicerade tablor och pressreleaser, de ville ha det där digitalt över nätet. Då var jag tvungen att ansöka om en analog telefonlinje till mitt skrivbord. För annars kunde de där sakerna inte skickas. Och sen så när internet kom, då var ju till och med jag och även Niklas ganska skeptiska. Är det här verkligen någonting som kan vara bättre än BBS? Vi har ju redan BBS, vad ska vi med det här till? Men sen vände ju skutan lite grann då, och då visade det sig att det här med WordPerfect var ju suveränt, för jag kunde konvertera då med ett makro programtablåer och texter från WordPerfect till HTML med en knapptryckning. Helt suveränt. Det var så det började. Men det fanns som sagt ett krig och även en teknisk motstånd, alltså internt i företaget. Lars Ilshammar viftade borta. Och Mark också. Och Mark sen. Mm. Tack. Jag tänker bara den här lite traumatiska upplevelsen att kommer en ny teknik, hur ska vi hantera den, är den farlig, är det någonting som tar jobben ifrån oss, ska vi bry oss om den överhuvudtaget eller ska vi fortsätta som vanligt? Det påminner väldigt mycket om hur diskussionerna gick i slutet på 70-talet, början på 80-talet, när haldorna försvann och minidatorerna kom till redaktionerna. Jag tycker att man skulle kanske kunna jämföra de epokerna. Två väldigt stora och betydelsefulla teknikskiften inom mediebranschen som faktiskt har ganska mycket gemensamt, skulle jag vilja säga, i förhållningssätt och attityder. Det första teknikskiftet gick ju också ut över grafikerna, som vi alla vet, som ju då antingen försvann eller i många fall eller blev omskolade till korrläsare eller någonting annat. Men det gick ju över. Och det gjorde du andra skedet också, men egentligen min poäng är att man skulle kunna göra en jämförelse mellan de här skiftena och säkert hitta ganska många gemensamma attityder och nämnare. Tack. Alltså jag tror att en av anledningar till att journalister under en lång tid har varit emot den här är journalistutbildning.
Alltså, det måste vara en enorm utdömning av journalistutbildningen. Om journalistutbildningen spottar ut år efter år efter år efter år efter år efter år. Alltså journalister alltså som är emot det här. För så var det alltså under den tiden. Och jag tror att, liksom att en av de saker som inte har hänt är att det har inte hänt en integrering av nya tankesätten alltså i det journalistiska utbildningen, alltså för att möta det nya samhället. Att liksom att en av anledningarna till att jag lämnade journalistutbildningar, alltså en av fler, var just att, liksom att den här journalistiska ideologiska tankesättet inte gick att bryta ner. Att, liksom att det inte gick att komma ifrån det här att liksom journalisten vet alltid bäst, står alltid ovan alla grejer, alltså. Kan inte påverkas av mina egna ideologiska eller sociala alltså bagage, utan liksom jag kan hantera det. Och det tycker jag alltså har varit ett extremt problem. Och det är bara liksom när tekniken springer iväg åt ena hållet alltså, men den motsvarande möjligheten till att granska tekniken alltså inte springer iväg åt andra hållet alltså, där tror jag att, liksom att det är ett jätteproblem, ett enormt problem. Tidigare är den utvecklingen som heter. Ta den frågan. Ja, en annan fråga här som jag tycker är oerhört intressant är just nätet och webbjournalistikens, ja, vad har det inneburit rent kvalitativt? Vad är det för någon journalistik som går att göra på nätet men som inte, eller där det har utvecklats någon slags kvalitativt språng uppåt eller neråt? Inte bara clickbaits eller de här romantiska tankarna om att det skulle läggas ut hela grundmaterialet eller hyperlänkar till andra mediehus och alla möjliga källor och liknande. Vad blev det av det där? Förutom att det är jäkligt långa texter på webben ibland, tycker jag. I de stora mediehusens material. Vad tycker ni? Var det stora visioner? Ja. Om journalistiken skulle kunna bli helt annorlunda. Mm. Lite av det som Mark var inne på. Eller att det skulle leda till en förändrad journalistik på något sätt. Och vad blev det av? Det finns ju ett stort på Institutet för mediestudier så finns det ett stort forskningsprojekt som tittar på innehållet både online och på ursprungsformen då, så att säga, den analoga varianten, vare sig det är tv eller radio eller tidning. Och det har ju dröjt länge innan man i den här typen av kvantitativa studier kan se att det finns någon skillnad överhuvudtaget. För man har ju pratat länge om att det här, det som man idag kanske då kallar för mellanmjölk, det ska bort. Och det snabba ska vara på nätet och fördjupningen kanske möjligen i tidningen då. Men jag tror inte att man kan se det här förrän möjligen i slutet på 10-talet och framåt. Att det finns någon typ av skillnad. Sen ska jag inte säga någonting om kvaliteten av det. Men att det ändå finns en typ av skillnad i vilka ämnen som tas upp och hur de tas upp online respektive i ursprungsformen då så att säga. Så att det har varit en seg process även där. Och det har säkert att göra med, ja, med både organisation och att det finns ett motstånd mot det här nya och också en okunskap om hur man gör det nya. Alltså vad kan man använda det till då? Och jag tror, apropå vad du sa om journalistutbildningarna, så tror jag att där finns det ganska, alltså om man har en teknikointresserad lärarkår, ja, det är klart att då får man ju inte igenom någonting sånt här. Men om man är en pigg teknikintresserad lärarkår, då tror jag att problemet är betydligt mindre. Men för bara 10 år sedan så fanns då kanske inte den här riktigt pigga tekniska kåren. Inte på det generella planet i alla fall. Ja, alltså den bärande trenden i journal, eller den bärande utvecklingen, eller den helt dominerande utvecklingen i den journalistiska utvecklingen på nätet, det är ju snabba, klickvänliga saker. Det är så. Det kan vi inte komma ifrån. Och det är, kan man säga, delvis kanske en besvikelse för oss som jobbade med det här. Vi hade väl kanske tänkt oss att det skulle bli mer av fördjupande journalistik, vilket det också i och för sig har blivit. Men det är klart, hela den här räckviddsjakten som ju har varit dominerande fram till nu, nästan. Det är klart, den har ju gynnat den typen av journalistik. Nu ser man ju att många mediehus jobbar ju aktivt på att skapa något annat och att skapa ett vettigt samband mellan
den tryckta produkten och den lite snabbare journalistiken, och att det där i de skärningspunkten uppstår en hel del bra journalistik. Sen tror jag att nätet har kanske betytt mer för journalistiken när det gäller nätet som ett verktyg. Ni minns hur det var innan internet fanns, att springa runt på alla myndigheter eller lokala myndighetskontor och leta kopior och slå register och konstiga arkiv hit och dit. Idag är ju nätet och hela den digitala guldskatten något fantastiskt som journalist, att man snabbt och effektivt kan få fram, och att man även, som i många mediehus också, man jobbar med olika digitala verktyg för att sammanställa och utveckla journalistiken, liksom, där man använder databaser och man bygger olika typer av journalistik utifrån det. Det tycker jag är en väldigt spännande utveckling. Det du säger om klickjournalistik är ju rätt spännande, för att innan man började ta betalt så var det ju klickjournalistik såklart för att driva trafik. Men där hade ju både Aftonbladet och Expressen hade ju parallella sajter för de allra värsta klickbeterna. Jag tror den ena hette Likat, jag kommer inte ihåg vad den andra hette, någon som minns. Som också var någon slags test för att se hur man skulle kunna, alltså hur de här utföll, så att man inte hade det enbart i ursprungstidningen så att säga, även om den då var online. Och de är ju, så vitt jag vet, borta nu. De som finns idag, de är väl alltså oberoende av traditionella mediehus, tror jag. Det är väl som med alla sådana här tekniska utvecklingar, att de måste genom ett antal faser. Och det här med klickjournalistiken har ju varit ett bekymmer, tycker jag. Vilket jag tror också många journalister har vidimerat. Även om de haft ambitionen att göra väldigt bra grejer och haft ett visst inriktning på det hela, så har man ändrat därför att man behöver göra det mer klickbart. Och det där har ju då skapat en journalistik som kanske inte var den vi hoppades på riktigt. Samtidigt tycker jag att, som någon var inne på här, den här undersökande journalistiken som internet och alla källor och annat har skapat, har ju varit fantastiskt. Alltså, de undersökningar vi ser idag, de avslöjanden som vi ser idag, är ju otroliga. Så men journalistiken har tagit en massa olika riktningar under den här processen. Mark viftade där. Vi tar det där först. Där först. Och sen får du. Ja, Alex Jonsson heter jag. Sitter på Rise nu för tiden. Men på den tiden så satt jag och Johan Möller här på kammaren hos Nils på KTH, och vi hade ju verkligen någonting som man kan kalla för teknik i journalistens tjänst, och det var ju faktiskt Lennart Holmgren som var den stora, the grand old man i det avseendet. Han var andra redaktör på Svenska Dagbladet på den tiden, och vi gjorde väl en ära i att tillämpa alla tänkbara tekniker och metoder. Så vi hade såna här quicktime VR-kuber uppe på taket. Och vi hade någon tävling där man hade någon kamera eller något älgpass. Om man var snabb och skärmdumpade så kunde man vinna ett kilo älgkött. Och så hade vi väl, förutom de här 110 journalisterna som vi lärde skriva HTML i Notepad, så hade vi också en stor diskussion faktiskt med fotograferna. Och jag tror att det dröjde över ett år, kanske ännu längre, innan det var några bilder i tidningen. För att diskussioner med fackklubbsordförande, Lasse Isaksson tror jag att det var ju så här, ja, men man hade ju bilder utifrån målgrupp, hur många som ingick i målgruppen, och då hade ju svenskarna sina läsargrupper, och så hade man någon arvord som var kopplat till det, och så hörde de, ja, men hur folk finns det på internet då? Ja, på den tiden siffran som förekom var ju 40 miljoner, och då var det så här tyst i andra sidan, så här. För de har ju tänkt då, i förhållande till upplaga, det blir ju en jävla massa pengar, det blir fantastiskt bra. Sen blev det ju inte så, utan det blev ju avtal där man möjligtvis fick, det var något litet symboliskt tillägg till det här. Men i det stora hela så tyckte jag att tekniken var väldigt mycket i journalisternas tjänst. Och nu var vi ju inte på något sätt lika snabba, men dagen innan midsommar, tror jag, 1995, så då hade vi upp den första användaren. Och några, som avslutning ska jag bara nämna att det var inte alla på Svenskan som var med på det här. Det fanns bland annat två stycken faxtidningar som hette Sverige idag och Näringsliv idag. Eller sådär heter det. Och det här var någonting som, när man var på Mallorca och så kom man till morgonens
frukoststund så var på anslagstalan så fasta nyheter från Sverige. Och det här prenumererar man på. Det var skitdyrt om jag minns rätt. Och det här, de här produkterna var ju välkurerat. Och så nu fanns det exakt samma innehåll gratis som man bara hade ett modem hemma. Så att det var nog ganska, det gick nog ganska hårt där innan man kom på att det var inte lönt att ha sådana produkter. Men än idag så finns det ju såklart executive versions av de här långa artiklarna och så vidare. Där man som C-level eller som chef kan snabbt få hjälp. Liksom. Men vi var ju oroliga att filtreringen skulle gå åt det hållet. Att den som hade råd att få kurerade nyheter skulle få snabba nyheter. Rätt nyheter med korrekt faktaunderlag. Och de andra skulle få allt det hemska. Och det fanns ingen filtrering och att det skulle bli en digital divide. Som inte inträffar. Det är något vi var väldigt glada för. Jag får fortsätta med det här nu när Alex har öppnat upp sin verbala skattkista här. Så det där, var det nu inte alltid så att vi eller ni utvecklade teknik för journalisterna eller på journalisternas villkor, utan ibland gick det tvärtom. Till exempel väldigt, väldigt tidigt, jag kommer inte ihåg när det var, kanske ni kommer ihåg vårtal, så kom ju Apple ut med något som heter Newton. Någonting som senare skulle ersättas av alla iPadar och liknande. Men det var en väldigt klumpig, tråkig grej. Och där gjorde ni någon form av tidning. Var det just för S-svenskan som ni gjorde det också? Precis. Det var så lustigt. Det fanns nämligen det svenska taltidnings- och punktskriftsbiblioteket gav ut en talversion av tidningen. Så att om man hade en speciell FM-mottagare hemma och hade licens och var hade synbekymmer, så kunde man ta del av den här kostnadsfritt. Och då kom vi på att det här var ju också ASCII-text, som vi nämnde tidigare. Så den fångade vi upp, så att vi hade byggt en liten extra grej på FM-modemet. Tankades ner till Apple Newton. Och det var väl ett tiotal personer som njöt av det här 1993 ungefär. Med denna padda. Ja, Marsk riftade förut. Ska vi gå vidare sen? Mm, absolut. Nej. Jag vet att det här ska inte handla om journalistutbildning, men jag tycker att det är viktigt att, liksom att när vi pratar om vad som var, vi måste också prata om vad den ledde till och vad som blir. Va? Och jag tycker att, liksom att både det som Ingela säger och det som Bosse säger, alltså, tyder precis på problemet. Att, liksom att båda två tar upp tekniken, alltså har man några teknikvänliga lärare, alltså så funkar det bra. Och Bosse pratar om det här som ett stöd för den klassiska vanliga journalisten. Och jag tycker att, liksom att det är där problemet är. Det här är inte ett tekniskt problem. Alltså det här är ett djupare samhälleligt problem, alltså där paradigm för hela samhällets förståelse av vad information är, hur information fungerar. Alltså det digitala dividen alltså finns i så jävla tydligt att det är nästan frapperande. Alltså bland de som kan dekonstruera information och de som konsumerar information. Och utbildningssystemet har inte hjälpt alltså folk att hantera det. Journalistutbildningen ta inte fram journalister alltså som själva kan hantera det eller som kan hjälpa och förklara för andra hur man ska hantera det. Det är en enorm förlust alltså, tycker jag. Och för mig själv personligen alltså, som ni kanske har, en besvikelse över liksom hur journalistiken och journalistutbildningen inte har kunnat matcha utvecklingen alltså. Nåja, för övrigt så har jag en Newton hemma som faktiskt funkar fortfarande. Och den datorn som finns där, det är min personliga dator. Alltså det är den datorn som jag jobbade med på GMK när jag jobbade där. Alltså, hela Aftonbladets server och hela Aftonbladets tillgång fanns på min personliga dator. Alltså där jag laddade ner själva servervaran från NCSA och la in den på den där burken alltså. Så att det är liksom, och jag jobbade på den under tiderna då inte liksom jag gjorde Aftonbladet.
så jobbade jag på den dator som hela världen använde alltså för att komma åt Aftonbladet. Det är helt otroligt. Alltså. Och den står idag ett par trappor upp här i ett rum tillsammans med oljemålningar av Lars Johan Hierta och andra historiska reliker från Aftonbladet. Så att din dator har blivit en relik, Mark. Men en sak som vi inte har pratat så mycket om är det här med interaktiviteten. Alltså interaktivitet, alltså min erfarenhet av digitalisering var att det handlar mycket om att göra effektivare produktion av själva innehållet och hitta nya kanaler för distribution för att få ut materialet, journalistiken, på nya sätt. Men det här att publiken skulle ha en aktiv roll. Och publiken, som vi fick sen med sociala medier, publiken producerar innehållet. Jag måste fråga Bosse och Torbjörn och Nils då, som var med. Hur viktiga var de tankarna då från början? Ja, de var ju viktiga, och det kan väl också sägas vara en besvikelse, om vi ska tala om besvikelser. Vi startade ju en massa sådana här diskussionsmöjligheter. Alltså man kunde kommentera artiklar, man kunde träffas i grupper och prata i någon sorts mini-Facebook. En del av dem där urartade ganska rejält, kan jag säga, så här i efterhand. Både sex och snusk och droger och sånt där. Det är inte många som vet. Men alltså, och ett tag hade väl nästan alla tidningar hade ju sådana här, man kunde kommentera artiklar. Idag vet jag inte om det är någon som har sådana här där man kan kommentera artiklar eller föra diskussion, utan allt har ju flyttat till de sociala medierna. Och det vet vi ju att där är ju kvaliteten väldigt växlande och tyvärr väldigt mycket som inte alls är särskilt kul. Så att där hade vi väl en kanske lite också naiv bild av att det här skulle bli liksom ett i positiv mening väldigt bra klotterplank och en mötesplats där folk skulle kunna mötas på Tinas hemsida. Så blev det ju inte riktigt heller. Ja, men det stämmer ju. Alltså jag trodde också väldigt mycket på att det skulle kunna bli ett utbyte mellan läsare och tidningar, mellan journalister och läsarna. Det där var väl just nyhetens behag. Alltså vi trodde på det här, men vi förstod inte begränsningarna. Vi förstod inte att det här måste regleras på något vis, vilket tidningarna bittert fick erfara efter ett tag. Och sen har man då försökt att reglera det mer och mer, och sen är det som sagt nästan helt borta. Sen kommer ju naturligtvis de nya sociala medierna in i det hela, som också spelar en enormt stor roll. Men hela den här just dialogen mellan journalister och läsare, den fick vi faktiskt inte se särskilt mycket av. Någonstans omkring 2010 så hade jag något forskningsprojekt om detta. Där jag bland annat intervjuade journalister, apropå journalister och hur pigga de är på att delta i det nya. Och det som blev tydligt där, det var att man nästan var rädd för sina läsare. Man ville inte ha någon kontakt med sina läsare. Läsarna fanns där och kunde ha visat intresse av att både delta och diskutera och komma med tips och allt sånt där. Men journalisterna ville inte. Det var som att det var någonting obehagligt, någonting man var rädd för. Verkligen. Och det är väl också det här nya, någonting nytt som man inte har gjort tidigare. Även om man kanske har fått träffa sina läsare på gatan ibland, så har det inte varit personligt på det sättet. Intressant att SVT lyfte upp handen här. Det för jag tycker mig se att det inte är så vanligt med det där publikdeltagandet i debattprogram och ring in och så kom det upp här nere eller smsa in och liknande. Jag ser det aldrig längre. Nej, det kan jag inte uttala mig om. Jag gick i pension 2009. Men däremot så var det ju faktiskt precis likadant för oss. Att vi försökte få igång interaktivitet. BBS-världen som även SVT hade och drev. Det var en speciell medarbetare som byggde communities med BBS-teknik som var oerhört populära. Jag tror att det var åldersgruppen 10, 11, 12, 13 som var mest inbitna. Han byggde en modempark i en garderob. Han hade väl 40 modem, tror jag, för det krävdes ju ett modem per telefonlinje och så vidare. Sen så stängdes det där av samma skäl som Bosse nämnde här, att det började plötsligt bli lite obehagliga diskussioner där. Och dessutom fanns det ingen ansvarig. Det var ett privat jippo i en garderob.
Men jag försökte då få igång den här typen av interaktivitet med publiken. Vi kopplade alltid diskussionsforum till alla delar av svt.se, till exempel Trafikmagasinet, där vi naivt nog trodde att bilägare skulle kunna gå in och ha synpunkter på de tester som Trafikmagasinet gjorde, positivt eller negativt. Vi skapade ett diskussionsforum kopplat till Packat och klart, resemagasinet, för att folk skulle tipsa om sina egna resmål. Och det var helt dött, fullständigt dött. Vi diskuterade länge, vad ska vi starta för diskussionsforum och hur ska vi få igång debatten? Vi måste lägga in ett första inlägg som är jävligt provocerande så att det händer någonting. Vi lyckades till slut med ett mål, och det var rederiet. Rederiet var så intressant, för där kunde man diskutera vad ska hända i nästa avsnitt. Och vem gjorde rätt och vem gjorde fel? Där blev det den enda riktigt livaktiga diskussionen. Vi är lite nyfikna här. Hur såg visionerna ut? Vad trodde man om framtiden? Om ni backar 30 år tillbaka eller 90-talets webbutveckling. Trodde man att papperstidningen skulle lägga ner snart? Jag minns ett samtal med chefredaktören på en av Gotlands tidningar. Våren 2001, det är bara 23 år sedan. Och han sa ju att hans planeringshorisont, det var ju ungefär 1,5 år. För sen kommer nog inte papperstidningarna ut längre på Gotland. Och riktigt så blev det inte. Jag brukar tänka på det ibland där. Hur tänkte man, ni som var med i mitten på 90-talet? Ja, egentligen är inte jag rätt person att börja här då, men jag kan göra det ändå. Jag tänker att det här är en bransch där man hela tiden har skrivit sin egen dödsruna. Det gjorde man även 1989 när det gick som allra, allra bäst. Man tryckte 5 miljoner exemplar per dag. Redan då så kallade man till publicistklubben, vad ska man göra? Tidningen är på väg att dö. Så det är ingen ny fråga, den har alltid sett ut så. Och sen har det väl... Ja, nej, jag vet inte. Det är någonting som branschen är helt drabbad av, skulle jag säga. Då hade upplagan gått ner några procent. Ja, precis. Det där är säkert sant, men det fanns väl bland de som var optimister, så trodde man väl på det att tidningen har informationen och har journalister som kan förädla informationen. Och det där, i framtiden kommer vi då att sprida denna fantastiska, värdefulla information över... genom alla möjliga medier, att man skulle bli ett slags ett informationsmonopol inom ett visst område på alla kanaler. Och det är ju kanske inte riktigt så det blev. Nej. Det där var ju problemet, att hur fort skulle det här gå. Bosse Svenssons diagram som jag pratade om tidigare, den hade ju en liten reglage längst ner som handlade om tid. Och beroende på vem det var som pratade och hur entusiastisk man var, så kunde man dra det där lite fram och tillbaka. Va? Så att, trodde man på det här, då drog man det så att det skulle hända ganska snart. Medan de etablerade mediebranschen drog det åt andra hållet, så att den var långt, långt ut på sidan. Och det här är ju så här det har sett ut hela tiden. Ja, så var det ju. Alltså, vi som var lite mer digitala, vi drog ju åt ena hållet, och de som var papperstidningsnissar, som vi lite föraktfullt kallar dem för, de drog åt andra hållet. Sen tror jag väl att visionerna var, och de har ju faktiskt funkat så till vida när det gäller räckvidd och när det gäller hur mycket människor som om jag säger traditionella nyhetsmedier når. Så är det väl mer än någonsin, det kan ni svara på. Den stora besvikelsen är ju det som vi var inne på tidigare. Det är ju den kommersiella sidan. Där ju vi som sagt hade förhoppningar som ju inte alls har funkat. Så att när det gäller att nå läsare och tittare och sådana människor, så tror jag att medierna har lyckats väldigt väl. Men när det gäller att finansiera det, så har ju medierna lyckats mindre väl. Och om vi vänder på det som... Ja, jag tycker att alltså, vi har väl kommit tillbaka till någon slags landat på något sätt. Att interaktiviteten, det är ju nu med sociala medierna, mest Facebook och Instagram och så.
Själv så konsumerar jag nu medier genom att jag läser Svenska Dagbladet på iPaden. Jag lyssnar på radio på SR Play och jag tittar på Rapport på SVT Play. Eller, ja, och det är ju samma innehåll. Alltså, journalisterna gör det journalistiska. Människorna är interaktiva på Facebook. Och det är lite grann där vi har landat nu. Om vi vänder på kikan och istället för att titta 30 år bakåt så vi tittar framåt. Vad kan ni se där ute när ni tittar i kristall? Spelar ni det här? Ja då, vi tar fram det sen om 15 år. Får ni komma med rollatorn. Jag tänkte bara ta upp en enda sak som handlar om framtidens journalistik och teknik. Och det är artificiell intelligens. Hur mycket kommer att skapas av levande journalister och hur mycket kommer att skapas av automater? Instämmer. Ja, det är en fråga som alltså jag kan inte svara, men jag skulle också vilja ställa den frågan. Så att säga. Är den här AI-utvecklingen nu en revolution på liknande sätt som vi såg med webben på 90-talet? Är det lika stort? Kommer det att förändras lika mycket? Det är större, ja. Så där sa de till oss som startade webben också. Det här är farligt för demokratin, sa de faktiskt. Det kan ju inte gå att alla människor ska bli uppkopplade. Det blir ju jättefarligt. Vad säger Ingela? Det är inte bara farligt för demokratin. Det är farligt för sanningen. Därför att vi kommer inte längre att kunna veta vad som är sant och vad som är sanning. Och därför kommer vi att förlora förtroende för alla medier. Eller om vi försöker tänka positivt så kan det vara så att journalister behövs mer än någonsin. Att det faktiskt är någon att hålla i handen när man själv inte kan göra bedömningen av vad som är rimligt och inte. Ja, de är jävligt dyra, men det kanske är värt att betala för dem. Man vet inte. Nej, men jag håller med. Jag väljer också Ingelas mer optimistiska scenario. Och tänka att här uppstår ju nya affärsmöjligheter, nämligen att sanningen kommer att bli så viktig. Sen är frågan vad den kommer att kosta, hur många som råd att betala. Men det är klart att vi har ju public service som kommer att hjälpa oss med det till exempel, antar jag. Ni måste väl satsa enorma resurser på att hantera AI. Så att jag väljer nog den ändå optimistiska. Men vore jag tidningsledare idag så skulle jag ju inse att här står vi ju inför otroliga problem att hantera det här på ett vettigt sätt. Och att garantera att de uppgifter som vi sprider vidare är sanna. Det kommer att bli jättesvårt, vad jag förstår. Den här som man hör ibland om elitmedier och mera folkliga medier. Det var inne här på att det kostade skjortan en gång i tiden. Det finns ju fortfarande typ Dagens Media och liknande som kostar väldigt mycket. Och andra väldigt exklusiva nyhetsorgan. Hur är det? Är det någon hot för framtiden? Eller hot och hot, är det en utveckling? Eller är det någonting vi kan glömma? Den här uppdelningen. Digitala klyftor menar du? Digitala klyftor, ja. Eller hur det nu är, du kan ju distribuera exklusiv information på en gammal fax om du vill. Men just det där med pengar och klyftor och mediekonsumtion. Ja, i det avseendet så får man väl vara väldigt glad att public service finns. Och att vi bor i ett land där det är dessutom är starkt. Men om man tittar till exempel på det nya mediestödet som trädde i kraft nu 1 januari i år, så är det ju en helt ny typ av stöd jämfört med vad det varit tidigare. Nu är det liksom information som är det viktiga. Man pratar, alltså tittar man i hela betänkandet så finns det ingenting om opinion som det alltid har gjort tidigare, för att det är liksom någonting som finns på andra plattformar idag. Och möjligen så kan man ställa ett litet hopp till det om vi nu behåller det här mediestödet. Men annars så tror jag att det är klart att det kommer att finnas klyftor mellan de som tar del av kvalificerad information som är dyr. Men det är nog inget nytt heller, utan det har alltid varit så. Och det handlar ju inte bara om pengar, det handlar också om ett intresse. Alla är inte intresserade av kvalificerad utrikesrapportering. Du ser ingen accelererande klyfta där? Inte omedelbart. Nej. Ja. Janne, är nästan slut på våra frågor. Ja, jag tror det. Har publiken några, sitter ni och klämmer på några frågor?
Ni har varit väldigt uthålliga. Ja. Där har vi en. När tror ni att Aftonbladet trycker sin sista papperstidning? Bra fråga. Vi kör panelen runt här då. Det är ju en jättefråga och det är ju, vi gamla aftonbladare när vi träffas ju ibland och tar en pilsner eller två, då är ju det en given fråga, hur länge finns papperstidningen kvar, och där har ju Aftonbladet varit väldigt kreativa i sättet att liksom boosta papperstidningsaffären genom att förändra tryckning och distribution och skära i kostnader, så att vad jag förstår så är ju de här, vad det nu kan vara, 25-30 000 exen fortfarande väldigt lönsamma. Så det är svårt, men nog tror jag att den kommer att finnas kvar några år till, det tror jag. Inget årtal när det sista trycks? Ska jag säga ett? Vad sa du? Ska jag säga ett årtal? Ja. Alltså det beror ju lite på, man kan ju också tänka sig, alltså nu pratar jag i Aftonbladet om att, jag vet, de har inte gjort det än, att slå ihop lördags- och söndagstidningarna, alltså man kan ju tänka sig förändringar i periodicitet, man kan tänka sig förändringar att man bara distribuerar på vissa ställen, så det är klart att gör man på det sättet så kanske man kan tänka sig en utveckling där det finns någon sorts papperstidningsprodukt som kommer ut en gång i veckan på Kungsholmen till exempel. Mm. Länge. Eller Hofors. Jag vet inte. Men, i min 7-11. Men säg, säg fem år då. Säger. Fem år. Okay. Jag är lite tveksam till fem år, men okej, okay, låt säga det. Jag tror kanske mindre faktiskt, med tanke på, vi ser hur lokaltidningarna i södra Sverige som nu inte distribueras längre. Papperstidningarna massa lokaltidningar som det är bara en tidsfråga innan de inte går att få på papper. Och sen vet jag inte hur länge man är beredd att betala. Vad kostar en Aftonbladet idag cash på stan? Det är ingen som vill. Vem har råd? 29 spänn tror jag. 30, över 30, 30 tror jag att det är. Vi har varit tillbaka till informationsklyftor. Eller, just det. Vem har råd att betala detta 5, 6, 7 dagar i veckan? Ja, nu får vi komma ihåg att dagstidningar, speciellt eftermiddagstidningarna, är ju inte bara informationskällor, utan de är också en del av en ritual, en grej som vi gör varje dag. Vi plockar upp en tidning, kanske därför att det känns tryggt eller att vi är van med det och vet ungefär vad vi kommer att få. Vi gör det och vi är villiga att betala för det. Så att jag skulle nog säga mer än 5 år, men mindre än 10. Ja, jag är nog beredd att instämma. Mer än 5 år men mindre än 10. Men jag tror också på en förändring i periodicitet och innehåll. Det borde ju vara en möjlighet. Alltså man tänker Sportbladet till exempel. Alltså den kommer ju inte att behöva dö. Det har jag svårt att tänka mig. Även om den finns online också. Mm. Så att, ja, mer än 5 år. Okej. Okay. Mm. Då får vi samlas om 5 år och sen så får vi se vem som kom närmast. Innan applådåskorna bryter ut här ska jag säga att Peter och hans kollegor från Schibsted här med tekniken, de har vi spelat in det här på ett mer professionellt sätt än vi från Svensk Mediehistorisk Förening har gjort. Bland annat så glömde vi trycka på knappen en hel halvtimme. Men vi kommer att tala om på Svensk Mediehistorisk Förenings hemsida var man kan nå den här inspelningen som Peter med kollegor. Eller hur? Ja, perfekt! Ska inte glömma presenten. Nej. Du är klara. Vi har en liten smit inte nu. Vi har en liten gåva till er. Det var kul, va? Det var minst du mindre än 5 år sedan. 4,5. Så där, ett litet presentkort. Tackar. Går att använda i bokrean som började idag. Ja. Tack. Och då får man alltså inte köpa några digitala produkter. Nej, utan det var nej. Och inga såna här talböcker heller, utan det är vanlig print. Ja, vi säger tack. Och tack till publiken.
Mm. Är det uthållighet? Det har decimerats lite. Det är inte så konstigt. Ja, den har ni. Det är var roligt. Ja, det var det. Jag träffade er inte minst. Stannar du kvar i Stockholm länge nu? Eller är bara... Ja, så sånt som
Your call will be disconnected.